Så att ni är välkomna till seminariet som sagt. Och det har ju framgått också av inbjudan också där, att vad är syftet med det här seminariet, och det är ju att samla naturvägledare från olika håll som vill jobba tillsammans med skolan och stötta skolan med lärande upplevelser i naturen. Det finns ju mycket som helst att diskutera, vilket också återspeglats i era önskemål i anmälan. Det är ganska mycket fokus på samverkan, nätverkande och att stötta skolor på olika sätt i verksamheten. Och också hur man kan nå ut och anpassa aktiviteter till kursplaner och göra det tillgängligt på webben för olika årskurser och ja, lärande mål och så vidare. Och sen är det ju, finns det möjlighet att lyfta fram de goda exempel och diskutera det både från Naturum och Naturskolornas verksamhet. Vi får höra några exempel i plenum och så får ni prata med varandra om det också. Så vi hoppas att alla ska ha ett bra utbyte av det här. Bilden här är från Naturum Talken och en guidning för en gymnasieklass. Och ni som har varit med och planerat det här får gärna komplettera om det så att jag glömmer något viktigt här. Nu blir det lite teknik. Om du vill prata så är kameran där. Då byter vi bara plats. Ja, det sitter två personer där. Hörrni, Katrin, vill du kanske säga det här? Eller ska vi ta det? Nej, det funkar ändå. Jag kan ta det. Mötet spelas ju in här. Det är för att kunna göra det tillgängligt för andra. Det vet jag inte, Per, om vi har bestämt på vilket sätt vi ska tillgängliggöra det. Men jag vet i alla fall att presentationerna kommer att tillgängliggöras. Jag kan säga det att det, av erfarenhet så kommer det alltid frågor från deltagare som av olika anledningar inte har möjlighet att vara med på vid tillfället. De frågar alltid, jag missade, kan jag se i efterhand och så vidare. Så därför har vi varit förutseende nog att välja att spela in det här. Och sen har vi inte bestämt än var vi ska lägga ut eller om vi ska lägga ut det någonstans. Men vi spelar in det i alla fall, så får vi se hur vi hanterar det efter seminariets slut. Och som sagt, ni får del av alla filer i alla fall efteråt, det är helt klart. Sen är det bra att man har som grund har sin mic avstängd, men också kommer ihåg att sätta på den då när man ska prata, fråga någonting. Frågor kan man också ställa i den här chatten som finns. Och där kan man, som jag sa tidigare, till en del av er att också lägga in länkar och tips och diskutera saker som ligger lite vid sidan om kanske det som just pågår i rummet. Ni kommer få en utvärdering sen via er e-post direkt efter dagens möte. Och har ni några teknikproblem så det klassiska tipset är alltid att logga ut och logga in igen. Ni har en möteslänk. Det finns ju också en sån här passcode som jag förstått att vi har behövt upprepa flera gånger. Men kör man fast eller om man har, vad heter det vi uttryckte det någon gång, man har liksom IT-panik, så kan man också ringa eller kanske smsa till Katrin då på det här numret som står här. Så det kan ni ju skriva ner eller fota av så att ni har det med er under mötet. Nu är det ju väldigt spännande. Nu har vi presenterat oss här i liksom ledningsgruppen, om man säger så, för den här dagen. Men vi är ju väldigt nyfikna. Vi har ju sett den här listan. Den har inte ni sett. Man får inte sprida listor hur som helst idag heller. Men hur som helst så är det ju en väldigt stor bredd. Och nu lämnar jag till Per då för en liten undersökning om vilka, eller sorts upprop. Vilka är det som är här nu då? Ja, vi har ju förstått att ni är många och att ni är spridda runt om i landet och kommer också från lite olika organisationer. Men vi tänkte att vi skulle använda Menti för att få en ännu tydligare bild av var ni befinner er och vilken natur ni har i närheten. Så om ni går till menti.com i er mobiltelefon eller i er dator, så har ni möjlighet där att fylla i en kod. Det kan ni göra nu. Ni ser koden här. 4100517. Det är alltså 4100517. Och så svarar ni på frågan som står där. Och frågan är, var i landet är du och vad har du för natur i närheten? Nu ska vi se här. Nu ska jag dela skärmarna så ni kan se vad folk skriver. Jag hoppas att det syns. Syns det, Anders? Ja, det syns bra. Det ser ni här vad ni skriver. Frågor kan token. Precis.
ser att ni är, finns runt om i landet här. Har vi för intressant natur som nämns? Slättmark, jordbruksbygd, skog och mossa, vätten, strandnatur, Sävlands naturreservat, en stor trädgård i Lund, parker i Malmö. Ölas nordöstra. Ja, härligt. Precis, det är många ställen man vill vara på just nu. Ja. Får vi lite tydliga bild av var vi alla befinner oss. Jag själv har inte skrivit, men jag befinner mig i Östersund. Och jag har ser fjällen som är lite vita. Uppsala, Stadsskogen, 100 meter från kontoret. Trevligt, jättefint där. Strömstad. Vi låter det här scrolla på några minuter eller någon minut till så att vi har alla möjligheter att ta del av var ni befinner er någonstans. Nu ska vi återgå till beskrivning av programmet för dagen. En som är i Norge med utsikt över Unne Randori. Ja, vad trevligt. Det kan jag inte uttala, men det är i Norge helt enkelt. Det låter lite samiskt där. Naturfjärdsbräcka, jättefint där. Och just nu Åkula bokskogar, det var väl valt. Jag antar att det inte är några höstfärger kvar i träden där. Snötäckta tallar i Jokkmokk, det var underbart. Ja, men det är härligt. Vi ser en spridning här. Även detta kan vi göra en dela med oss sen av i dokumentationen från det här seminariet. Ostnäs, norr om Umeå, nära Stora Fjädervägen, men det är jättebra. Det är extra poäng för precis. Det. Nu ser jag att den börjar om igen. Avslutar skärmdelning här, Anders, eller du kan ta över istället. Mm. Gör så, ta över du. Ja. Tack för att ni delar med er var ni befinner er i landet. Nu ska vi se. Den försvann eller vad ska vi ta tillbaka den? Så, nu har vi det här. Ja, just det var den. Ja. Ser ni den nu? Bilden? Mm, bra. Jo, men vi ska gå in på dagens program. Men vi ska också säga bara kort om vilka är vi då som bjuder in till det här. Vi Center för naturvägledning finns ju här på SLU sedan snart 13 år tillbaka och sysslar med fortbildning och nätverkande och metodutveckling för naturvägledare i hela Sverige. Vi ordnar ganska ofta så här övningar som seminarier, workshops och liknande. Så det är vi vänder oss till alla som jobbar med att kommunicera om natur- och kulturlandskap kan man säga. Jag tror många av er känner till det här. Det är en väldigt innehållsrik webbplats man kan gå in på om man vill veta mer. Anna, vill du säga några korta ord om vilka ni är? Naturskoleföreningen? Ja. Ja, vi är ju en förening som riktar sig till alla naturskolor i landet. Vi är drygt 90 stycken för tillfället. Men vi har ju också en hel del naturrum som är medlemmar i föreningen. Och det som är så härligt är ju att vi har samma mål med lite olika målgrupper när det gäller utomhuspedagogik och låta människor bli fascinerade av naturen och njuta och lära sig av naturen. Och det är väldigt härligt med de här samarbetena som vi nu har idag. Ja, det uppskattar också mycket. Vi har haft flera tillfällen kring ett läromedel som heter Gilla naturen till exempel. Och en liten handledning som heter Naturvägledning i skolan som jag tror kommer att nämna senare. Ja. Så jättetrevligt. Vi ska också nämna att både Naturskolföreningen och CMV är medlemmar av Utenavet som är ett samarbetsnätverk för utomhusbaserat lärande. Och vi har flera. Här Anders Schipanski från Linköpings universitet som är med idag. Så det är flera organisationer, Friluftsfrämjandet och flera andra med samma mål som är medlemmar där, vill vi gärna nämna. Och, jag såg i chatten nu att Kristina, hon var väldigt snabb på att skriva att man kan bli medlem även som enskild person, enskild medlem i Naturskoleföreningen. Och det är helt rätt. Så
Stötta oss gärna. Vi behöver sprida vårt budskap över landet. Precis, det kan vi tänka på allihopa. Det är jättebra att ni säger till, för när jag står här och delar så ser jag inte riktigt vad som händer i chatten då, får jag säga. Och där har vi, ser ni nu programmet där? Ja. Precis. Och lite tummar upp och sådär. Anna Ekblad, är du beredd? Jajamän. Då lämnar jag över ord och bild till Anna Ekblad här från Lund och Naturskoleföreningen. Välkommen. Mm, tack så mycket. Ska vi se här, då tror jag att jag bara ska fixa lite så att jag får lov att ta över. Så att jag kan få styra själv. Jajamän, jag godkänner det. Tack så hemskt mycket. Jag mutar mig själv. Ja, jag är ju från Naturskoleföreningen, men jag jobbar ju också i mitt dagliga värv som naturskolepedagog på Naturskolan i Lund. Och där har vi som uppdrag att vara en resurs för alla pedagoger när det gäller naturvetenskap, teknik och hållbar utveckling. Och när vi pratar hållbar utveckling så försöker vi koppla all vår verksamhet på något sätt till Agenda 2030. Att lyfta upp Agenda 2030 så att man ser att oavsett vad man gör i skolan eller vad man gör på naturrum så hänger det ihop med det uppdraget som vi har. Och de globala målen, de är ju 17 stycken och till dem, och sen är de i sin tur då uppdelade i 169 mål. Och på den här bilden som jag visar nu så ser ni att det är nästan som en bröllopstårta eller tårta där man ser att de fyra biosfärmålen, mål nummer 6, 13, 14 och 15, de är liksom gränserna för allting. Det är de som håller ihop och är förutsättningen för alla de andra målen. Man säger också om Agenda 2030 att man kan inte jobba med bara ett mål i taget, utan de hänger ihop. Vi måste se att de hänger ihop. Man kan inte bara plocka ut en, även om vi ibland tittar på det på det sättet. Men innanför de biologiska målen så ser vi de som sociala. Och sen allra i mitten så är det ekonomi. Man kan ju titta på det på många olika sätt. Men jag tänker att vi ska ha med oss Agenda 2030 och de här målen under hela dagen. För att skolorna har ju till uppdrag att jobba med det här, att de ska ingå i all undervisning. Men det är inte alltid att det är så vi behöver hjälpa lärarna att ha med dem. Och det vi ska titta vidare på, jag ska se om den vill byta bild, det vill den inte. Om du ställer, pekar, klickar en gång på själva bilden så kanske den börjar byta. Ja, det kanske blir bättre. Ja, så fick jag göra förut. Det var så man skulle göra. Man glömmer bort. Men det ska handla om det idag, det handlar ju, oj då, här går det fort. Det var ju undervisning utomhuspedagogik i skolan. Och det har vi ju sett att det har blivit mer och mer viktigt. Och vi har haft väldigt stor efterfrågan om det just i Lund. Veckan innan skolorna drog igång på riktigt, innan eleverna kom, så fortbildade vi mer än 200 pedagoger. Och det handlar ju om suget efter utomhuspedagogik. Hur gör vi? Vi vet inte riktigt. Och vi behöver få hjälp att få syn på hur man samlas, hur man kan koppla utomhus till läroplanerna. Och det är det som är oerhört viktigt idag, att vi, antingen man jobbar som på naturskola eller om man jobbar på naturrum, så ska man jobba kopplade till läroplanerna. Jag verkar lite förvirrad för den är väldigt trög när jag trycker på knappen här. Och i läroplanen så står det inte någonstans var undervisningen ska ske. Absolut inte, men klassiskt är ju att vi är i ett klassrum. Men om man läser läroplanen väldigt ordentligt så kan man se att ska man kunna undervisa om allt som står där, ska man kunna uppfylla alla målen, så behöver vi faktiskt gå ut. Och då tycker jag att det är konstigt, varför är inte alla pedagoger och alla elever ute varje dag och i
princip hela tiden. Jag säger inte att utomhuspedagogik är det allenagörande. Jag tycker att det ena hänger, de hänger ihop båda två. De kompletterar varandra. Jag brukar säga att man kan gå ut och undersöka och göra sina försök. Och sen går man in i klassrummet och ser det som ett kontor där man kan reflektera lite mer och så. Men varför gör inte lärarna det då? Och vi är helt övertygade om att det är rädslan som styr. Lärarna är så rädda för att gå ut där man inte har full kontroll på elevgruppen, klassen, barngruppen, vad man nu har för ålder på eleverna. Så att då stannar man hellre inne, för där vet man hur det är och barnen är vältränade. De vet hur man ska uppföra sig, man springer inte, man går tyst och man sitter ner på en stol och man lyssnar. Men vad är då pedagogerna mest rädda för? Och vad är vi i samhället mest rädda för? För det är ju inte bara i skolan vi är rädda, utan det är ju föräldrar som styr genom sin rädsla. Det är tjänstemän, rektorer som också styr. Och jag har en kompis som har tittat på detta. Hon heter Mariana Brossoni. Hon jobbar i Kanada. Och hon har undersökt väldigt mycket det här. Varför vågar vi inte låta våra barn vara ute? Och det första som hon ser att vi är rädda för, det är trafiken. Man är rädd att låta barnen gå själva i trafiken, men man är däremot inte rädd för att sätta dem i en bil och som kör runt. Och vi ska inte säga att det är jättemånga barn som blir förolyckas i trafiken, men det är ofta om det händer en olycka så är det med en bil inblandad och då är barnet i, inte att de blir påkörda faktiskt. Man är också rädd för stranger danger. Det vill säga att någon främling ska komma och kidnappa ens barn eller att de på något annat sätt ska bli utsatta för kriminalitet. Men det ser man också att de flesta barn som blir utsatta idag blir utsatta av någon de känner. Det är någon släkting eller vänner till familjen och så. Väldigt sällan någon främling. Och om det någon gång händer, för det händer ju, då blir det ju väldigt stort. Men det är ju inte någon, det blir ju inte väldigt stort att ett barn blir utsatt av sin kusin eller sin pappa eller sin mormor eller så. Och sen den tredje rädslan som Mariana ser är väldigt, väldigt stor. Det är den här vuxnas rädsla för vad andra vuxna ska tycka och tänka om det man gör. Vad tänker de om jag låter mitt barn gå ut och leka själv? Eller vad tänker de att de får gå på stan och handla själva och så? Så den rädslan styr väldigt mycket kring vad vi låter våra barn göra. Vad tänker föräldrarna om att jag går ut och har undervisning för den här gruppen? Vad tänker de om att jag cyklar en sväng ner till dammen för att vi ska kunna hova och göra det lite snabbt? Och varför jag pratar om det här med rädsla, det är ju att det, vi har en rädslekultur nu i samhället. Och jag vill så gärna att vi får lite råg i ryggen kring att på något sätt bemöta den här rädslan på ett bra sätt. Och då tycker jag att vi ska prata om det här med risk eller fara. Hur använder vi den? Anna, ja? Är det svenskt studierna eller är det hela världen? Det är hela världen, för vi jobbar jättemycket internationellt från här i Lund med just risker och rädslor och så. Jag kommer att visa lite mer av det. Så all forskning som jag visar är inte från Sverige, men det är från Sverige också. Så att jag vill visa på att det inte bara vi i Sverige som är rädda, utan hela världen har ju blivit det där liksom, vi ska paketera våra barn och vi ska skydda dem och de ska få sitta i små växthus eller vi curlar dem och så. Mm, så för att våga ta de här riskerna så måste vi ha lite forskning i ryggen. Det brukar hjälpa. Inte bara säga att det är sunt förnuft.
Kort Anna från Szepanski. Vi ser exakt samma sak på den internationella mastern. Det är precis samma rädsla. Vi har ju 19 studenter från 12 nationer, så jag håller helt med det. Ja, och det behöver vi verkligen jobba för att folk ska få upp kunskapen om varför det är viktigt med att barn får lov att ta risker. För en potentiell risk är ju samtidigt en potentiell möjlighet för lärande. Och internationellt så pratar man om risk-benefit assessment. Det vill säga att lära sig att hantera risker på ett bra sätt. Det är ju inte så att när man fyller 18 så klick säger det i huvudet. Och så blir jag jätteduktig på att hantera risker. Då vet jag exakt hur jag ska göra när jag eldar eller hur jag hanterar en vass kniv och så. Och vi har tittat lite grann när vi är ute och pratar med pedagoger och flyter på föräldramöter och så. Så brukar vi prata om det här. När är det egentligen? När tycker folk att det är farligt? Är det ett blåmärke? Det brukar inte folk tycka är farligt. Eller en bulnad, svullnad eller ett blödande skrubbsår. En del börjar tycka att nja, kanske lite räligt sådär. Här brukar själva brytpunkten vara, eller vad man ska säga, när vi pratar om brutna ben. Det är då folk börjar tycka att det är farligt. Men om vi tittar på vad som händer i kroppen när man bryter ett ben. Det gör ju ont och det är inte kul och man får kanske gå omkring med gips ett tag och så. Men det benet som har blivit brutet, det läks ju och blir under minst ett år starkare än de andra benen. Så det är inte farligt tycker jag. Men vi hade ett samarbete med Skolverket kring deras webbkurs om utomhuspedagogik. Och då skrev min kollega Anders Mungen-Kjellson en artikel kring det här med risker. Och då sa de att nej, brutet ben det får inte vara med. Vi håller med er, vi tycker att det är bra. Men om en journalist kommer och bara plockar ut en mening så är det ju vedervärdigt. Vi kan inte stå för det. Så att det fick inte vara med. Men lite mer forskning kring det här med risker. Det här är vår kompis Ellen Beate Sandsäter som jobbar i Trondheim i Norge. Och hon samarbetar med Mariana Brusoni. De har gjort en hel del forskning tillsammans. Och hon pratar om det här med att risk, att lära sig att hantera risker, det är olycksförebyggande. Att fysiskt aktiva barn, de skadar sig mindre och barn med dålig motorik, de skadar sig mer. Och barn som får leka kalkylerat risktagande, de blir bättre på att hantera risker. Både som barn men framförallt sen när de blir vuxna. Barn som har lekt riskfyllda lekar när de var små har fått lärt sig att hantera en hel del risker. De kan också hantera risker när de blir vuxna. Det är inte de barnen som eldar containrar eller de barnen som håller på och kastar knivar hur som helst. För de vet hur man hanterar en kniv eller så. Och Ellen Beate, hon pratar om 6 olika kategorier som barn, eller risker som barn behöver få erfara för att verkligen lära sig hantera risker. Och de behöver få lära sig hantera hög höjd, hög fart, cykla fort och springa fort och även nedför en slänt sådär. De behöver få använda riktiga verktyg. Och använda sågen, säg inte som Alfons pappa, inte sågen, utan använd såg, kniv, hammare och så vidare. De behöver också få träna på att vara nära naturelement, strömmande vatten, få elda och så. Och de behöver få bråkleka. Det är jätteviktigt för att känna, var går min gräns, när är mina muskler för starka för någon annan och få lära sig att säga till. Och sist men inte minst, att få lov att vara ensam, att gå vilse och få gömma sig. Våra barn idag, de är oftast övervakade dygnet runt.
Det är få förskolor som låter de vilda delarna utav gården få vara kvar. Man ska gärna stämma upp träd så de inte kan klättra. De får inte ha kvar buskar som man kan gömma sig eller så. Man får inte gå runt huset för då ser man inte där. Utan man tittar på barnet hela tiden. Och den rädslan är ju någonting som pedagoger möter väldigt ofta. Framförallt på fritids och på förskolan. Om ett barn har slagit sig. Vad hände det? När gjorde det? Såg ni vad som hände? Vem som gjorde och så? Det hoppas jag att man inte ska behöva ha. Så att, nu ska vi se här. Ja, här kom ännu mer forskning. Och det är Maria Nordström som tittar på det här med kalkylerat risktagande. Och hon säger också det. Och det är någonting som vi verkligen ska ta med oss både på naturrum och naturskolor. Det här att vistelse i naturmiljö erbjuder det som vi vill att barnen ska få lära sig hantera. Det här med risktagande. Att få hänga sig i en gren lite så dingla där det kanske egentligen är lite högt. Eller någon gren som är lite mörken. Men att man får lära sig hantera vad som händer. Så ha med er det. Och jag pratade innan om att vi jobbar mycket internationellt. Och det finns på vår hemsida en riskdeklaration. Som är i samarbete med 27 länder. Risker i lek och lärande finns på 17 språk. Är ni intresserade att titta på den? Gå in och titta. För där pratar vi om positivt risktagande. Och nu ska ni få se en jättetråkig bild. Det är baksidan. Här är massor med forskning. Så den behöver ni inte bry. Men nu är det någon som trycker här. Anna, du har ungefär ett par minuter kvar nu. Det är lugnt. Ja, bra. Men är det du som är och trycker lite också? Ja, jag skulle unmuta mig. Då händer det där. Därför trycker jag tillbaka det igen. Okej. Okay. Vi får se om jag kan. Ja. Men vi pratar väldigt mycket om att den största risken är att låta barn vara inomhus. Men här pratar vi om risk och jag skulle vilja att vi använder det här ordet istället. Danger. För det är det handlar om. Risk pratade vi innan om att det var bra, att det var möjligt till lärande. Men det här är liksom riktigt viktigt. Och vad har vi då för stöd? Vad kan vi göra? Och stöden som sagt var. Ett av de absolut bästa litteraturtipsen. Det är den här Emma Adbagas gruppen. Har ni inte läst den boken så gör det. Där får ni verkligen barnens perspektiv på vad naturen kan ge och hur man kan se på det. Och hur tråkiga vi vuxna kan vara i den här leken eller lärandet i naturen. Men sen kommer det ju naturligtvis fler. Naturvägledning i skolan som Anders Hörnell pratade om tidigare. Men också antologin Klassrum med himlen som tak. Här har man samlat forskning från olika perspektiv. Hälsoperspektivet, lärande och så vidare. Och även den psykiska hälsan är med här. Och där har ju Anders Szczepanski också varit med och samlat in där. Så de kan ni ladda ner alldeles gratis. Och sen har vi den sista här, jag pratade om detta. Skolverket hade gjort en webbkurs i utomhusdidaktik. Och den är också alldeles gratis. Där kan man gå in och titta på lite olika delar av utomhuspedagogiken. Den riktar sig framförallt till förskoleklass och fritidshem. Men den funkar för alla åldrar tycker jag. Just det här att se till att ni får lite kunskap och kunna stå emot de rädda föräldrarna. Och rädda lärarna också. Ska vi se här. Anders, har du varit inne och pillat lite nu igen? Nej. Sen har vi också det här med den sociala eller psykiska hälsan. Den är också bra. Sådär. Det jag har pratat om mycket det är ju forskningen kring varför det är viktigt att gå ut. Jag kommer att återkomma 11:15 sen och prata mer hands on. Vad kan man göra och hur kan man se på de aktiviteterna och koppla dem till
de styrdokument vi har. I vårt fall då läroplanerna. Så vi ses. Ja. Tack så mycket Anna. Nu har inte jag koll riktigt på chatten om det har kommit någon fråga. Ja, det var lite grann. Här, men, ja. Men, det var någon som frågade om man fick PowerPointen och det fick vi. Och det var någon som skrev att de hade gått webbkursen och att den är jättebra. Så att, ja. Så det är jättebra om ni ställer frågor i chatten så kan vi plocka upp det vi hinner. Så det blir också tillfälle att diskutera. Ja. Frågor i grupperna naturligtvis. Men stort tack Anna, jättebra intro där och vi får höra mer av dig. Yep. Lite senare. Nu ska jag kan också nämna att Anders Szczepanski skrev också lite grann här i chatten. Ja. Ser du Anders eller ska jag ta det? Ja, jag ser inte det. Nej. Han skriver att det är också en risk för kroppen om man inte stimulerar rörelse, kognitiv utveckling och social samverkan. Yep. Här finns många studier som pekar på plus effekter av utemiljön som närmiljö. Anders var med och skrev tillsammans med Jon Faskunger och Petter Åkerblom var redaktör. De var också med om att arbeta fram Skolverkets kurs 20 timmar fördelade över 6 dagar. Så det var den webbkursen som vi tog. Ja. Tack, bra information. Ja, men vad bra att vi kör i chatten sådär, så det är svårt att hinna med annars med så pass många. Tack så hjärtligt Anna. Nu ska jag ge Sanna kommandot här. Ska vi se. Hoppas det funkar. Sanna, du är välkommen in i spelet, som man sa på gamla Jeopardy på tv en gång i tiden. Hör du mig och ser du din egen bild? Jajamän, hör ni mig? Vi hör dig, ska vi bara se så att du får kontrollen här. Yes. Du sa. Så varsågod, då får vi höra mer om friluftslivsåret. Ja, men exakt. Vad skolan kan göra där. Precis, jag vill börja med att tacka för att jag är inbjuden hit. För mig är det här ett ganska nytt forum. Och så det känns extra kul att få träffa er som jobbar med mot skolor och med barn. Jag hoppas på att kunna bidra lite grann till tänket. Jätteintressant Anna också att just titta på det här med risker. Jag som är mamma till en 9-årig pojke känner att just testa gränserna har vi gjort. Men vi kan nog göra det ännu mer. Jag jobbar ju då med projektet Friluftslivets år som vi har valt att döpa till Luften är fri. Och det här är ju ett projekt som är initierat utav Naturvårdsverket och Svenskt Friluftsliv. Vi är en projektgrupp på 4 personer i dagsläget som har jobbat under det här året med förberedelser inför nästa. Och syftet med projektet är ju att få fler människor att prova friluftsliv och att man också ska bli så pass högt att man vill fortsätta. Och vi vill ju också öka den här medvetenheten om friluftslivets värde. Vi har varit inne lite grann på det. Just att det finns rädslor och fördomar om svensk natur och sådana saker. Och här kan ju vi se att kunskap är ju en nyckel till att överbygga de här rädslorna och fördomarna. Så det vill vi jobba mycket med. Och sen vill vi också öka samarbetet mellan friluftslivets aktörer och öka en samverkan. Och ett sånt här forum till exempel är ju fantastiskt att kunna göra det på. Hitta gemensamma nämnare. Vi vill ju gärna att friluftslivet ska få en lite mer framträdande roll i debatten. Att också nå beslutsfattare och kunna nå allmänhet kring de budskap som friluftslivet faktiskt har att ge. Vi vill ju också bidra till en förbättrad fysisk och psykisk hälsa. Man ser ju att friluftslivet har en fantastisk inverkan på folkhälsan. Och vi vill också öka förståelsen för vår natur och de värden som finns i naturen med, kring kultur och så. Allemansrätten är ju naturligtvis helt central i det här arbetet. Och vi hoppas också på att kunna öka sysselsättningen inom till exempel naturturism och friluftsliv. Det finns ju de här personerna som vi gärna vill nå. Vi kan se i en nationell enkät som Naturvårdsverket gör var 5:e år att många anser sig delta i friluftslivet, men vi kan också se att det finns personer som inte deltar alls.
Och projektet har inriktat sig primärt på 3 stycken målgrupper. Och det är personer med utländsk bakgrund. Det är skolbarn i årskurs 4-6. Och det är beslutsfattare. Och vad vi gjorde tidigt i projektet var att vi gjorde en sammanställning av de här målgrupperna för att titta lite grann på hur man tar del av friluftsliv och vart man når de här personerna. Och en hel del intressanta saker har kommit fram, för utifrån vårt perspektiv så kan vi ju se att det finns väldigt mycket aktiviteter som de här personerna skulle kunna delta på. Men vi når dem inte riktigt. Så jag tänkte att jag skulle berätta lite mer om det. Om vi börjar kanske med den gruppen av människor som vi främst jobbar med i det här forumet, så ser vi ju att barn i mellanstadiet spenderar mycket tid i naturen. Och tycker att det är, alltså, när vi frågar dem vad de tycker om friluftsliv, så tycker de att det är coolt. Men de kanske ser på friluftsliv lite annorlunda än vad gemene man gör, eller vad man som ganska inbiten friluftsutövare gör. Och barnen säger själva att de tycker om att umgås med kompisar i naturen, man skejtar, man spelar fotboll, man cyklar. Och man är mest i liksom närområdet, i den närliggande parken eller liksom på fotbollsplanen i närheten. Vi ser också att barnen behöver vuxna för att hitta aktiviteter och att ta sig dit. Och just tidsbrist och ovana är de största hindren som de här personerna upplever att de har då för att kunna. Jag menar, det är läxläsning, det är andra fritidsaktiviteter, skärmen inte minst, är ju sånt som kanske är vissa hinder. Barn är inte på hemsidor. De är uteslutande på sociala plattformar för att hitta sin information. Och det här är ganska vitalt just för hur vi ska nå de här. Vi kan inte tro att de ska leta efter aktiviteter på våra hemsidor. Utan vi behöver nå dem på sociala plattformar där de är. Vi pratar TikTok, vi pratar Snapchat. Vi pratar Instagram till viss del. Facebook är de i princip inte på längre. Så att det är där vi måste nå de här personerna med våra aktiviteter. Och det måste gå fort. Vi har 7 sekunder på oss att fånga deras uppmärksamhet. Så det måste vara roligt och inspirerande. Och budskapet måste komma fram ganska snabbt. Så att det här är en grupp som är väldigt aktiva. Tycker att det är kul, men vi behöver nå dem. Nu ska jag bläddra på rätt. Om man tittar på personer med utländsk bakgrund då, så spenderar de här personerna mindre tid nu i naturen än vad svenskfödda gör. Och de väljer naturen i sociala sammanhang och helst inte att det ska vara så fysiskt krävande. Utan man kanske går till parken och grillar, man har sina födelsedagskalas ute. Och sådana saker. Och man gör gärna det här tillsammans med familjen och vänner. Så organiserat friluftsliv är inte i jättestor omfattning hos de här personerna. Samma sak här, så är tidsbristen en tröskel. Men också lite grann återigen det här med rädsla. Man vet inte riktigt vad man får göra i svensk natur. Man tror att det finns jättemycket farliga djur och att det finns andra hot i naturen. Så att här kommer ju det här med kunskap om allemansrätt, vad man får göra, inte får göra, om svensk natur överlag, vad det finns för djurliv och växtliv och sådana saker. Så att det är verkligen en grej som vi behöver nå de här personerna med. Och barn i den här gruppen, de tar åt sig information på samma sätt som svenska barn gör. Men den lite äldre målgruppen, de vill gärna ha information direkt till sig, till exempel via sms eller fysisk information. Och de vill också gärna att det ska vara på sitt eget språk. Och om man väl väljer att gå ut i naturen, då vill man gärna ha någon kunnig person med sig där. Så här blir inspiratörer och guider väldigt viktiga. Om man då tittar på den tredje målgruppen, så är det målgruppen beslutsfattare. Och här har vi tittat mycket på just att vilka det är. Och här blir de politiska beslutsfattarna, så både förtroendevalda och tjänstemän viktiga att nå med kunskap. De vill jättegärna ha kunskap kring friluftsliv och ha dialog kring det. Och här känner vi att man kan verkligen nå de här nu när friluftslivet är så i ropet.
Beslutsfattare är ju också vuxna kring barn som tar beslut om barnens friluftsliv. Att faktiskt hjälpa dem ut, hjälpa dem att hitta aktiviteter, skjutsa dem till lite mer otillgänglig natur och så. Och sen har vi ju skolan som är en jätteviktig målgrupp i det här arbetet. För där når vi ju faktiskt barnen som kanske inte ärver tradition av friluftsliv från sina föräldrar. Så här blir ju jätteviktigt. Och jag kan tänka mig att ni gör fantastiskt mycket saker allihopa här kring hur vi kan få in friluftslivet i skolan mer. Som jag sa så har vi sett en kunskapssammanställning som vi har gjort. Det finns ju otroligt mycket forskning och det vet ni. Anna har pratat om det. Och här ser vi att barn ärver sitt friluftsliv från sina vuxna. Men att de som då inte har det här arvet, där blir skolan otroligt viktig. Och det handlar om att göra barnen intresserade och ge kunskap för att man ska kunna överbygga de här hindren då för att komma ut. Och skolan spelar en jätteviktig roll. Här behöver vi visa friluftslivets alla goda värden. Och det finns ju hur många som helst. Både miljö, socialt, ekonomiskt och naturligtvis hälsomässigt. Och här handlar det ju mycket om att skapa relationer. Det här vet ni säkert redan. Och det är möjligt att jag sparkar in en öppen dörr för er här nu. Men när vi har pratat med folk i olika forum så upplever man till exempel kommuner eller friluftsorganisationer att det är svårt att komma in till skolan och nå lärare och rektorer. Och här tror vi att skapa relation, alltså personlig kontakt med de här personerna är otroligt viktig. Och här kanske ni har mer input kring det här. Och det handlar ju också om att sänka trösklarna, att hjälpa dem. Jag tänker lite igen på det som Anna sa, att lärarna är rädda för att ge sig ut för att barnen, man inte riktigt känner att man har kontroll. Och här skulle ju en hjälp till exempel kunna vara att man håller själva undervisningen och att lärarna då har en mer tillbakadragen roll. Och jag är säker på att det är lite så ni jobbar. Men just sänka de här trösklarna, hjälpa till med platser, vart man kan vara för att bedriva den här undervisningen. Och att vi ser också just det här med att försäkringar kan vara ett problem, att man inte har försäkring utomhus. Att man också kanske har svårt att ta sig till platser rent, alltså transportmässigt. Så här är sådana saker som vi skulle kunna jobba mycket med. Om man går tillbaka till lite grann till hur på projektet jobbar så har ju vi 12 stycken månadsleveranser. Alltså teman inom friluftsliv som vi vill lyfta lite extra under nästa år. Och här har ju skolan en väldigt viktig grupp. Och jag ska berätta lite kort om de leveranser där skolan verkligen är i fokus. Det här är alla månadsleveranserna med de teman som är för varje månad. De finns också hittat på vår hemsida luftenifri.nu. Men de teman som är kopplade till skolan, det är framförallt mars. Som kallas då för friluftskompis. Där vi ser att ett hinder för barn att komma ut är att man inte har någon att komma ut med. Så att ha en friluftskompis, någon som kan ta en i handen och gå ut, oavsett om den är mer van än en själv eller att två stycken ovana faktiskt söker stöd i varandra, kan vara en sån sak som får folk att komma ut. Och här vill vi gärna också uppmana andra att liksom bli friluftskompis. Vi vill att skolorna ska jobba med det här temat, att kanske skolan blir friluftskompis till sina elever. Och att man också uppmuntrar eleverna att gå ut tillsammans. I april så är det Sveriges friluftsdag. Och vi ser ju det att alla skolor har inte friluftsdagar längre. Kanske på grund av de här höga trösklarna som finns. Men här vill vi väldigt gärna försöka bidra till att man faktiskt anordnar friluftsliv. Kanske genom att utmana en annan skola. Vi tänker oss också att man kan... att barnen får utmana sina vuxna att ta en friluftsdag på jobbet. Och vi hoppas också att lokala föreningar och naturskolor kan hjälpa till i arbetet med friluftsliv. Kanske hjälpa till, eller friluftsdag, kanske hjälpa till att anordna en. Och kanske också att det här som jag pratade om förut, kunna erbjuda platser, aktiviteter, kopplade till läroplan och så vidare. Sen har vi i september... Så har vi ett tema som kallas för Gilla friluftslivet. Och det här är också väldigt tajt kopplat till skolan. Där vi för några år sedan
tog fram ett material som heter Gilla naturen. Och det är alltså aktivitet kopplat till läroplanen. Och den handlar mycket om att öka förståelsen för natur. Här har vi väldigt mycket inslag av den här kunskapen som finns. Och det här studiematerialet kommer vi att jobba om så att det är anpassat för nu. Och hoppas att det är ett verktyg för att kunna använda nu då under nästa år. Och fortsättningsvis såklart. Och här vill vi naturligtvis inspirera barnen till att ta del av naturen, förstå varför man vill bevara den och vad det finns att uppleva. Sen har vi oktober, lära ute. Det har vi pratat om en del redan idag. Påvisa nyttan av utomhuspedagogik. För det finns ju så mycket värden i det kring barns utveckling och inlärning och allting sånt där. Det vet ni redan så det behöver jag inte gå in på så mycket. Här handlar det mycket också om att synliggöra goda exempel på när det har lyckats och komma med bra tips kring hur man kan göra, vad man kan använda naturen som klassrum. Och här pratar vi också ganska mycket, återigen om det här med trösklar, att det behöver inte vara så avancerat. Det kanske räcker med att man är ute på skolgården eller i ett närliggande naturområde. Så att det är väldigt mycket. Sen vill jag poängtera att det här är de fyra temana som är direkt kopplat till skolan. Sen finns det ju naturligtvis träffpunkter i alla de här leveranserna eller temana som man kan applicera på skolan. För skolan är en sån, vi ser att det är en sån otroligt viktig väg att gå. Som jag nämnde lite kort, vi har lite information på vår hemsida luftenifri.nu. Där får ni jättegärna gå in. Där finns den här målgruppsanalysen. Det finns kunskapssammanställningen om all forskning. Och vi har också, där kan man också anmäla sig till vårt nyhetsbrev. Som vi går ut med löpande med, där vi highlightar en hel del saker kring projektet. Vi har också ett Instagram och ett Facebook-konto där vi försöker lägga upp mycket matnyttig information. Och här får ni jättegärna ta del. Ni får sno material vad ni vill. Ni får hemskt gärna dela det vi lägger ut. Och så att jag uppmanar er att använda det vi har. Ni får jättegärna använda luften i fri-logotypen i era aktiviteter, er marknadsföring, allting för att visa att ni vill vara en del av friluftslivets år. Så att med det vill jag tacka så mycket för mig. Det var det jag hade att säga. Och chatten, hur ser det ut med den, Anders? Ja, det är Per som har koll på chatten. Så att, tack så mycket, Sanna. Bra överblick. Det blir väldigt spännande med nästa år. Det är bara liksom att köra på för alla aktörer så mycket det går. Vad heter det nu, Per? Hur ser det ut med frågor till Sanna? Ja, det har kommit in. Det är en väldigt livlig chattkonversation här parallellt med presentationerna, och det finns fortfarande möjlighet för er som vill komma med ytterligare frågor till både Anna och till Sanna att skriva dem i chatten. Så jag kan, medan vi väntar på ytterligare frågor, nämna två stycken av frågorna. Jag kan också säga att i chatten, ni som är med via telefon, ni ser inte chatten kanske, men jag kan nämna att där finns också en hel del tips om utbildningar och saker man kan läsa vidare. Det kommer också en fråga om vi sparar chatten och kan samla ihop tipsen därifrån, och det kan vi göra. Så att vi kan samla ihop tipsen från chatten. Sanna, två frågor till dig. Det ena handlar om val av målgrupp. Det var några som ifrågasatte valet av målgrupp och menar att det kanske skulle vara viktigare att satsa på högstadie, gymnasie, ungdomar. Vad säger du om det? Absolut, absolut. En av de initiala syftena till varför just barn i mellanstadiet, att vi har inriktat oss på dem, är ju mycket att i läroplanen finns det mycket kring allemansrätten under mellanstadiet. Och jag vet inte så mycket mer varför man har valt just den här gruppen, mer än att man ser att det finns en underrepresentation av friluftsliv i den här åldern. Sen ska man ju också komma ihåg att de här ovana friluftsutövarna finns ju i alla samhällsgrupper. Så att de här du nämner i frågan, Per, är ju minst lika viktiga som de jag har nämnt.
Bakgrunden till frågan förstår jag som att det är en, det är grupper som man ofta tycker är lite svåra att få ut och få med ut på aktiviteter, så därför kanske man skulle satsa också på dem, eller kanske istället satsa på dem. Men ja, en annan fråga var om hur skolor får information om luften är fri. Ja, vi kommer att, dels har vi då en, vi har 5 stycken arbetsgrupper som jobbar med de här olika leveranserna. Och där finns det en grupp som jobbar specifikt med aktiviteter i skolan. Anders Schipanski är med i den gruppen till exempel. Vi har representanter från Skolverket i den gruppen. Vi har också kopplat en del andra resurser. Men vad vi kommer göra är när vi nu börjar gå mer aktivt ut med information är att vi kommer att gå via till exempel lärarförbunden. Vi kommer kunna distribuera ut information via Skolverket och andra kanaler just för att nå de här beslutsfattarna, lärare och rektorer. Mm. Så att de vägarna kommer vi gå mycket. Och sen hoppas vi också på att ni ser ett värde i att liksom hjälpa oss att sprida de här budskapen. Mm. Det kom en sista fråga till dig då, sen har jag en fråga till Anna också. Och det var, finns det någon plan B inför nästa år om coronarestriktioner fortsätter? Finns det någonting i friluftslivets år som man kanske inte kan genomföra i så fall? Och vad behöver anpassas? Ja, men vi ser ju att corona kommer ju säkert ligga kvar under nästa år. Och det är ju som allt annat, vi måste anpassa oss. Vi har försökt att ställa om i ett tidigt stadie att ha mycket webbinarier och sådana saker, så att man har digitala träffar. Sen hoppas ju vi att, så fördelen är att friluftsliv sker utomhus där smittrisken är lägre. Så att vi hoppas på att vi ska kunna arrangera aktiviteter i mindre grupper utomhus såklart. Så att vi tar alla säkerhetsåtgärder. Men det är klart att det kommer påverka. Om plan B, anpassa oss efter situationen. Det är plan B. Det låter rimligt. En fråga till Anna. Anna, ja. Jag ser att Anna satte igång ljudet här. Utöver den här rädslan som du nämner, finns det några andra hinder för lärare att jobba med utomhuspedagogik? Ja, jag tänker att det är okunskap, att man inte vet hur man ska göra, hur man ska hantera en grupp ute. Man är så van, man har blivit tränad i att jobba inomhus i en klassrumsmiljö. Så när man kommer ut och ska samla sina barn eller elever så vet man inte. Man tänker att det blir världens röra. Och så. Mm. Och det kan det ju bli i början. För att precis som läraren behöver träna sig så behöver barnen också träna sig. Men när vi får in ungarna när de är 6 eller 7 år i skolan så kan inte de sitta vid en bänk på en stol, utan de måste ju träna på det också. På samma sätt när man är ute. Man behöver ju träna. Jättebra. Ja, tack så mycket både Anna och Sanna. Vi ska nu här, jag ska ta över kontrollen här. Jag kan säga medan du gör det att vi får höra mer av Anna här sen, och jag vill också, så att där får vi mer kött på benen utifrån Naturskoleföreningen. Jag vill också påminna er alla om, Sanna kommer också att lämna vid lunch här, så att det är viktigt att ni tar med er friluftslivets år tankarna in i eftermiddagens diskussioner också, och tänk gärna på kopplingen dit. Så jag tror att dyker upp idéer där så är Sanna och kollegor väldigt tacksamma för det, tror jag. Varsågod Per. Tack så mycket. Nu har vi tänkt att det ska finnas tid för lite reflektion. Och vi har tänkt att det är sällan man på sådana här tillfällen har avsatt tid för att bara sitta själv och fundera lite grann. Så därför har vi avsatt nu några minuter till att ni får möjlighet att göra det. Fundera lite grann på vad ni tar er med från de här 2 föreläsningarna. Och sen skulle jag vilja att ni går in på Menti igen, menti.com i din mobiltelefon eller dator. Och använd koden 4100517 och svara där på frågan, vad tar du med dig från Annas och Sannas föreläsningar? Det är inget måste att skriva där om man inte vill, men det är väl trevligt om ni vill dela något av dina tankar kring de här föreläsningarna med oss andra.
Jag kan också nämna att sen är det paus fram till klockan 10.25. Så vi kör igång sen 10.25. Det är en paus på en 10 minuter ungefär. Nu ser jag att det börjar dyka upp. Det börjar dyka upp inlägg här på Menti. Jag ska dela den skärmen så ni kan se. Då ska vi se om jag kan göra det. Anders, kan du stänga ner delningen av den här presentationen så delar jag den andra istället. Ja, ja det blir lite olika presentationer. Så. Precis, tack. Ser ni Menti? Jag ser det i alla fall. Bra. Då ser härligt med att prata i chatten här, det är bra. Jag kan också säga att jag kommer att göra en liten kort sammanfattning efter pausen här. Av vad ni har skrivit i den här. På de här enterknapparna. Inspirerande och helt rätt. Olika faror våra barn behöver utsättas för. Mer Ronja Rövardotter. Vikten av att utsätta sig för risker. Precis. Risken är att inte vara ute. Många intressanta reflektioner. Det är väldigt intressant att ta del av andras reflektioner på detta sätt. Precis. Utomhus- och inomhuspedagogik kompletterar varandra. Fint att det är bra aktivitet i chatten. Det är svårt att se den när man delar skärmen. Men vi noterar det här. Men vi sammanfattar chatt. På något sätt sammanfattar vi det som är skrivet i chatten. Vi behöver inte skriva av rakt av vad folk har skrivit. Men vi sammanfattar kontentan av det och delar med oss av det som kan vara intressant för andra att dela av efterhand. Så nu börjar det ta slut på kommentarer här. Så vi låter den rulla på här och ni kan ta en paus om ni vill. Sträcka på lite grann, gå och hämta lite kaffe eller vad ni nu vill ha i muggen bredvid er. Så ses vi 10.25 igen. Ja, men. Bra. Då ses vi om en liten stund. Ja, nu hoppas jag att de flesta har kommit tillbaks efter pausen. Att ni har hunnit att sträcka på benen lite grann, sträcka på kroppen kanske, armarna och att ni har kanske fyllt på kaffekoppen eller tekoppen eller tagit en frukt eller något annat energistärkande. Ni har ju fyllt i väldigt intressanta reflektioner i Menti.
Och jag tänkte börja med att snabbt... Då byter vi. Slutar jag dela det här. Nej, du kan ha kvar den. Du kan ha kvar den. Jag kan ha lagt in den. Ja, bra. Ja. Tänkte börja med att berätta lite kort om vad ni har fyllt i som en liten sammanfattning. Det är många som skriver att det generellt sett generella positiva tankar om att det är inspirerande och lärorikt och bra innehåll i de här presentationerna. Det finns också många hejarop om att om det här med risker och att det kanske är nya tankar för flera av er som är med på det här seminariet. Många som tycker att man bör sprida det här ytterligare till till exempel lärare, beslutsfattare, utbildningsförvaltare. Det är någon som nämnde risk-benefit assessment, alltså risk-benefit assessment, som jag tycker är intressant. Och att potentiell risk är lika med potentiellt lärande. Och en som nämnde det här med att någonting som kanske inte togs upp så mycket om varför man inte använder utomhus pedagogik mer, och det var det här med vuxnas bekvämlighet, att det kanske är många vuxna som tycker att det är besvärligt att gå ut och kolla i undervisning utomhus eller vara med barnen utomhus. Det kom också en tanke här om hur vi motverkar att bedömningen tränger ut incitament för utomhusundervisning, utomhuspedagogik. Och det är en tänkvärd tanke, tycker jag. Men jag vet inte, det kanske finns ett bra svar på den frågan också från de som arbetar mycket med utomhuspedagogik om hur man kan hantera bedömningskrav kring det. Det kanske Anna kan säga någonting om. Ja, det kan jag absolut göra. Det kommer jag att plocka upp sen här 11:15. Då kommer jag att visa ett par väldigt enkla aktiviteter och försöka koppla dem till läroplanerna och titta på hur man kan... Jag kommer inte att koppla det till precis till bedömning, men att visa på att det kopplar till läroplanen och det uppdrag vi har som lärare. Mm, jättebra, då följer vi upp det sen. Tack så mycket. Det kom också... en tanke om att det inte är så svårt att ha en uteskola. Det var en reflektion från en av deltagarna, att det är inte alls så svårt som man kan tro. Sen kom det en hel del kommentarer om friluftslivets år, luften är fri. Om att de ser fram emot att vara aktiva av det och hjälpa till med luften är fri. Och att det blir ett viktigt uppdrag. Till alla som jobbar med skolor att engagera sig kring luften är fri nästa år. Mm. Det var några av era kommentarer och reflektioner. Vi kommer här alldeles strax gå över till vår programpunkt som handlar om erfarenhetsutbyte. Att ni ska få möjlighet till att dela era erfarenheter med varandra. Och då kommer vi utgå från de ämnen som ni har skrivit i anmälan när ni anmäler till detta seminariet. Vi har slagit ihop vissa ämnen för att få lagom stora grupper, och för vissa har vi flera grupper inom samma ämne. Ni kommer vara i de här grupperna fram till klockan 11:10. Och ni blir automatiskt förda till ett grupprum, så ni behöver inte göra någonting annat än kanske godkänna att ni är på väg att bli skickade till ett visst grupprum. Det är så fall det ni behöver göra. När du hamnar i en grupp, så notera då vilket gruppnummer ni har. För att det gruppnumret vill vi att ni också sen ska använda sen när ni ska göra anteckningar från er grupp, ett gruppsamtal. Och det vi skulle vilja att ni gör i det här gruppsamtalet är att ni delar erfarenheter med varandra inom ämnet för den här gruppen. Utgå från det ni är intresserade av inom gruppen.
Och vi skulle vilja att en av er i gruppen anteckna i Google-dokumentet på sidan för er grupp. Allt måste inte dokumenteras, bara de viktigaste slutsatserna och tankarna. Ni får såklart anteckna hur mycket ni vill. Det får ni göra på den sidan. På er sida i Google-dokumentet. Men vi ställer inte några krav på att ni ska anteckna allting. Det viktigaste är att ni har ett bra erfarenhetsutbyte i ett samtal i gruppen. Det här Google-dokumentet då. Det är den länken som jag skärmdelar här just nu. Jag tror att ni inte kanske kan klicka på den länken. Men ni har fått länken till det här dokumentet i ett mejl från Anders, min kollega Anders. Han skickade det i förrgår klockan 20:41. Och vi kan också, och jag ser också att Katrin har lagt ut länken här i chatten. Så för er som ser chatten, ni har möjlighet att klicka på den. Så det kan ni göra nu om ni vill. Och sen 11:10. Så ni behöver inte göra någonting. Bara en kort komplettering till det här med ämnen. Vi har ju försökt slå ihop och dela in så gott det går, så inte vi ska bli för stora eller för små grupper. Och exempel är att vissa har önskat sig prata om friluftsliv. Andra kan då handla om marknadsföring eller hur det är ut. Eller det kan vara upplägg av aktiviteter och erbjudanden. Eller mer kring ekonomi och logistik eller samverkan. Det finns kanske 12-13 olika ämnen. Så att, bara så att ni vet ungefär hur det är indelat. Tack. Och vi kommer inte ha någon sammanfattning här i stor grupp av vad ni har pratat om i de här grupperna. Vi kommer istället utifrån era anteckningar i Google-dokumentet sammanfatta och skicka ut till er efter seminariet. Så det här tillfället är framförallt till för er att dela erfarenheter med varandra, och sen så kommer vi skicka ut en sammanfattning efter seminariet till er. Och om ni får problem så får ni ringa till Katrin om ni har tekniska problem. Hon kommer dela upp er i grupper här nu och skicka ut det. Är det någon som har någon fråga här så kan ni skriva i chatten, annars så skickar vi ut er i grupperna så ni får prata med varandra och dela erfarenheter med varandra. Återsamling 11:10, eller visst var det så här? Ja, och ni behöver inte göra någonting utan ni kommer automatiskt tillbaka dit klockan 11:10. Det ska komma en sån här meddelande att det är en minut kvar i gruppen så att säga. Så är det. Då skickar jag ut er i grupperna. Om det är så att ni vill byta grupp så kom tillbaka hit till huvudmötet så skickar jag er till en annan grupp som ni kan joina. Och det står vilket grupprum ni är i. Jag tror att det ska stå till vänster i hörnan i det rummet där ni är. Ja. Men det är bara att höra av er till oss om det är någonting ni vill, så kommer vi in i er grupp och löser det. Ha det så kul. Välkomna tillbaka allihopa. Nu tänkte jag att det blir långa stunder framför datorn. Nu har ni haft lite kanske mer dynamik i era grupper, men ibland har man ju inte möjlighet att göra någon riktig paus som man kan gå iväg. Men därför behöver vi ha lite stretching framför datorn här nu innan nästa pass, när vi ska lyssna på Anna igen. Jag har ju en fyr bakom mig här, så att jag tänker man kan ju göra som man vill, men ett förslag är att man gör. Då tänkte jag först, ska man bara stå som en fyr så här och blinka? Det kan ju vara trevligt, men vi behöver ju röra oss lite, så därför. Jag är ju gammal skogsman, va, så jag tänker lite träslag. En tall kan man ju försöka, man kan stå rakt som en fura så här till exempel. Eller så kan man ju föreställa en gran, man brukar säga att granen har kjolar. Då kan man ju gå ner och göra lite så här, eller klä sig som en julgran eller någonting sånt. Man kan ju också vara en björk som susar så här sin stilla sommarsång, eller möjligen har musöron på våren. Det finns också varianten fjällbjörk. Då får man ju tänka sig något som är väldigt så här, lite vindpinat och ganska knotigt och har lite svårt liksom, så att man får hålla. Sen finns det ju ett kraftigt träslag, ek ni vet, som är väldigt kraftig och så här och brer ut sig mycket. Då kan man göra det som en liten muskelspännare kanske. Vi har ju aspen med de här små löven som rör sig. Det kan vara lite en sån här rörelse. Så kan ni växla mellan eller ta valfria träd om man vill föreställa en hagetorn eller någonting, så bara gör det. Men jag tänkte också på bok förstås. Vad ska man ta där? Ja, men då tar man ju bara en bok från sin hylla så att man får röra på sig lite i rummet. Så det är valfritt.
Ni kan inspireras av varandra om ni ser bilderna. Så det, jag vet inte vad klockan är, men stretcha på, rör på er till ungefär 2 minuter till. Snyggt, Anders. Tack, man kan alltid använda träd som metaforer för allt. Det är lite vindpinade granar i bakgrunden på bilden ser jag också. Nu blev jag alldeles andfådd där. Kan vi visa den inspirerande bilden också? Byta slide. Ja, men just det. Vi har ju stretchingbild, förlåt. Ja, där kom den i alla fall. Utomhus stretch på den bilden. Från en av våra kurser under det lilla fönstret när vi kunde ha IRL-aktiviteter ett tag här tidigare i höst. Eller hur, Per? Precis, det var vår kurs Certified Interpretive Guide som höll i Forsvik i Västergötland. Då så. Men då är det nog dags för mig. Hoppas att inte någon har stretchat iväg sig från mötet här, utan nu skulle jag vilja lämna tillbaka ordet igen till Anna Ekblad här för att prata lite mer om utomhuspedagogik. Det kommer att handla om aktiviteter för olika årskurser. Det kommer att handla om kopplingar till läroplan och olika typer av stödmaterial, ett argument för utomhusundervisning och om produktiva frågor och annat spännande. Så att då är scenen din, Anna, här igen. Varsågod. Ska jag bara, tack så mycket. Jag bara godkänna ditt delande här. Kommer nu. Det var bra. Ja, självklart. Ska vi se här då. Vad händer om jag trycker här? Nu har den kopplat över så nu ska det funka. Varsågod. Jag ska bara muta mig själv här så att då kommer det att hända något här samtidigt. Ja, ja. Titta. Nu så. Så. Men under tiden som vi hade lite paus här så gick jag en liten runda med hunden. Och där plockade jag lite bara precis saker som finns på lilla hundrunden, den korta. Den doftar väldigt, väldigt gott. Men jag tänkte prata lite mer om det här med vad man hittar i sin närhet. Jag kommer att prata om 3 aktiviteter. Väldigt, väldigt enkla aktiviteter. Men jag kommer också att prata om hur man kopplar dem till läroplanen. Och vilka delar av läroplanen man faktiskt kan se. I en till synes väldigt simpel aktivitet. Som inte kräver mycket utrustning alls. För det är ju det vi också har hört talas om en hel del. Ska vi se här om den vill flytta på sig. Sådär. Det här som jag hade plockat, det kallar jag för doftdrink. Och den kan man göra med alla åldrar. Jag har gjort det med 1,5-2-åringar och jag har gjort det med studenter. Teknik eller vad heter det? Teknologistudenter i Kuala Lumpur. Det funkar. Man har en liten muggkåsa eller någonting och så samlar man naturmaterial från platsen där man ska jobba, där man ska vara och arbeta, undervisa. För att få någon slags känsla för hur den här platsen doftar. Och beroende på vilken årstid det är och var man är någonstans och vem man är, vilka dofter man känner, så blir ju den här doftdrinken väldigt, väldigt olika. Den doftdrinken jag plockade nu, den doftar väldigt mycket nypon, lite mossa och lite höstblad, lite det där mustiga som det doftar på hösten. Hade jag plockat den i våras så hade det luktat något helt annat. Men ja. Och det är ju ett sätt att lära känna platsen. Det är ju ett bra sätt att låta dem man undervisar få känna att det är detta rummet, det är här vi ska vara. Men när man har doftat färdigt, man har bjudit varandra på sin doftdrink och man har diskuterat hur det luktar och sådär. Så det är ju bara början på den här. Och kan man hälla ut materialet och se, vad finns det där?
Jag använder ofta vita dukar. Det är lätt att ha med sig i packningen och det är lätt att se vad jag visar för någonting. Det kommer ni att se i de andra aktiviteterna också, att de vita dukarna är alltid med. Självklart när man tittar vad som finns i doftdränken så kan man ju koppla det till naturvetenskapen. Jag har ju redan kopplat in mina sinnen. Hur doftar det? Hur ser det ut? Hur känns det? Hörs det något speciellt? Är det några som prasslar mer än de andra? Men man kan ju också fundera på hur, om man har äldre barn, hur fungerar våra sinnen? Vad är det som gör att jag kan känna dofter? Vad är det som gör att jag kan höra och se? Det är en utvikning av det hela. Årstidsväxlingar, självklart. Är jag på samma plats, gör den här aktiviteten många gånger. Och det blir naturligt att se vad som händer i naturen. Det står ju både i förskolans och skolans läroplan att barnen ska vara medvetna om årstidsväxlingar och vad som händer och varför det händer. Vi kan också prata om enkla kemiska processer, för det här att doft avges, att vi kan känna doft, det handlar ju om kemi. Vi kan också prata om hur man kan behålla doften, bevara den på olika sätt, att blanda den med andra dofter. Vi kan titta på den biologiska mångfalden. Eller ibland den biologiska enfalden, beroende på vad vi har för miljö ute nära skolan eller förskolan eller gymnasiet där vi är. Vi kan jobba med artkunskap. Och här har vi ju sett mer och mer i forskningen, så ser man att barnen är växtblinda. Långt upp i åldrarna så kan de faktiskt inte säga. De kan inte namnge olika arter på vanliga blommor, träd, andra växter och så, eller småkryp för den delen. Så här kan vi ju verkligen jobba med artkunskapen. Att se hur de skiljer sig åt, vilka är bär, vilka är blommor och så vidare. Vi kan prata om de fysikaliska egenskaperna. Hur de uppför sig. Om det finns växter så där vattnet bara rinner av. Eller där det är några växter som suger åt sig. Om de reflekterar mycket ljus. Eller, ja, ni förstår, det finns massor olika saker. Men det är inte bara det här med naturvetenskapen. Vi kan ju också titta på en sån här aktivitet utifrån matematikens ögon. Och då kan man ju titta på det här med geometriska former. Gå och leta upp de geometriska formerna. Ungarna är superbra. Vi brukar säga att det är svårt att hitta trianglar. Men det tycker inte barnen. Se till att använda de rätta matematiska begreppen. Prata inte om fyrkanter, prata om kvadrater och rektanglar, cirklar och så vidare. Man kan också prata om längd, men självklart också bredd, tjocklek, arior, omkrets och så vidare. Det finns massor, och beroende på barnens ålder och vilket begrepp du vill jobba med just nu så väljer du ju ut det. Bild också, självklart. Här kan man ju titta på färger. Man sorterar upp det i färger. Man kan sortera i nyanser och så vidare. Men också mönster. Och mönster kopplar ju också till matematiken. Så att det hänger ju ihop att titta på symmetrier och bygga olika mönster, repetitioner och så vidare. Det här med att bjuda varandra på en doftdrink och diskutera hur olika dofter luktar och hur de känns och vad man har hittat de olika dofterna någonstans. Det utvecklar ju också språket.
och det sociala samspelet. Det gäller att man är artig och varsågod och det är turtagning. Att man lyssnar på varandra, att man ställer de adekvata frågorna. Och det är ju också ett sätt att väcka, att barnen hjälper varandra, att väcka varandras nyfikenhet. Och det här är, när jag säger barn så tänker jag att det är ända upp till gymnasiet. För det är inte så att det bara är femåringarna som är intresserade av att den där vackra blomman finns någonstans. Det är även en 13-åring. Så att jag tycker att det här är en väldigt bra aktivitet på det viset. Så om vi ska sammanfatta doftdrinken lite snabbt, hur man kan se på den. Så handlar det ju om att i denna enkla aktivitet som du kan göra precis var som helst. På stranden, i skogen, i parken, på skolgården eller så. Så finns det ju naturvetenskap. Matematiken är där. Det jag inte pratade om, det var ju det här med flest och färst. Alla de matematiska begreppen också. Språket. Vi är alla språklärare oavsett om vi är NO-lärare, mattelärare eller naturskolepedagoger. Bild. Teknikhistoria. Att komma in i det här, hur har man sparat dofter förr i tiden? Hur gjorde man kärl? Vilka olika sätt finns det att spara dofter nu? Extrahera och så vidare. Kanske få prova på att göra någon litet kärl till den doft man vill spara. Under tiden som man plockar sin doftdrink och under tiden som man går och bjuder på sin doftdrink så har man ju också rörelse och man får lära känna rummet. Det var någon som frågade i chatten, såg jag nu, om vi pratar om allemansrätten. Det gör vi. Den kommer naturligt in när man diskuterar vad man får plocka och inte. Och i och med att man ger barnen eller eleverna en liten mugg och att vi sen återvinner det på många sätt, så tycker vi att det fungerar väldigt bra. Det sociala samspelet, inte minst viktigt i den här aktiviteten. Och ni kan säkert komma på många fler delar i det här. Och här är någon som skriver att artblindheten är bra att jobba. Om man jobbar för att barn ska bli mindre artblinda så handlar det om att göra lustfyllda aktiviteter. Och den här aktiviteten skapar verkligen lust. Både att få lukta och få göra med händerna och hitta och vara nyfiken på varandras drinkar. Det här är ju också liksom väldigt härligt att få vara ute och se vad som finns så här. En annan aktivitet som man också kan jobba vidare på, ska vi se om jag kan, det är att använda sig av ett enmetersrep. Alla aktiviteterna som jag drar nu, de räknar jag med att det är material som man nästan inte behöver någonting alls till. Ett enmetersrep kan man ju alltid ha. Nu ska vi se här, nu försvann lilla bilden. Den är så. Tar ingen plats. Nej, den vill inte stanna där. Tar ingen plats, du kan ha den i fickan, du kan ha många med dig. Och den här enmetersrepet, det kan du använda på många olika sätt. Det första man tänker på är kanske matte. Att hitta en meter någonstans i naturen där du är. Men ska vi se här, varför vill inte det här nu? Där. Men du kan ju också använda det för att hitta dina egna kroppsmått. Hur mycket är en halv meter? Var hittar du det någonstans? Hur kan du hitta omkretsen på en meter? Men också att jobba med språket, prepositionerna. Att kunna lägga repet på, under, mellan och så vidare. Och göra det här inte bara på svenska, utan göra det på engelska eller spanska. Man kan också jobba med att eleverna
sinsemellan ska göra uppdrag åt varandra med hjälp av deras respektive enmetersrep. Titta på olika saker. Man kan använda sina rep tillsammans för att sedan göra problemlösning som på den här bilden. De här eleverna fick inte mycket alls, men de fick i uppdrag att flytta en sten från marken upp på, eller en tegelsten från marken upp till den stora stenen där. Och de fick leta lite grann vad de hade, då de fick lov att samarbeta med hjälp av sina enmetersrep. Och sen hade jag en liten bas med grundverktyg som man kunde få komma och låna också. Men att se den problemlösningssituationen och det samarbetet som gavs av att bara ha ett enmetersrep från början. Det är helt fantastiskt. Och de var så liksom noga med att allas rep skulle vara med och det skulle hit och dit. Och ja, det var väldigt fantastiskt. Vi ser här om den vill flytta sig vidare. Så. Den tredje aktiviteten som jag vill visa, det är egentligen två aktiviteter igen. Vi kallar den lupptäcksfärd. Och där utrustar man alla elever med varsin lupp och varsin petriskål. Och jag har också delat in dem i smågrupper. Och varje grupp får gå runt först enskilt och titta och leta upp roliga småkryp som man vill visa de andra. Sen samlas man i sin lilla grupp och visar varandra vad man har hittat. Man pratar om dem, man funderar kring de olika småkrypen. Och sen får varje grupp välja ut ett småkryp som de sen ska jobba vidare med. Och ibland så är en petriskål inte tillräckligt stor, då får man ha en lite burk med sig. Och ibland så stannar de där småkrypen kvar fast man har velat släppa dem vidare. Men när man då har bestämt i gruppen vilket småkryp man vill jobba vidare med, så tittar man på det alla i gruppen. Man funderar kring hur det rör sig, vad det äter, vem de äter, vilket, hur de bor, hur de fortplantar sig, om de är rovdjur eller hur det ser ut. Och sen när man har pratat lite vidare och jag har bett dem att titta på detaljerna, så ber jag dem att bygga det här småkrypet. Och de ska inte bygga det i naturligt storlek utan rejält stora. Och då har de sin vita duk som de får bygga upp med. Och här finns så lite olika småkryp. Och när respektive grupp har byggt färdigt så samlar vi alla smågrupperna i alltihop, hela stora gruppen. Och så går vi runt på vernissage. Och respektive grupp får då berätta om sitt småkryp. Och genom att ställa frågor under tiden den här presentationen av sitt småkryp pågår, så får de också lära sig mer och mer om sitt eget småkryp, men också om varandras småkryp. Och det kommer upp massor med spännande tankar kring det här med vad de har i sina burkar. När vi alla har tittat färdigt, då är det ju dags att släppa småkrypen fria. Och det är vi också väldigt noga med att säga från början, att vi bara lånar småkrypen en liten stund. För de lever ju här i naturen och det är dags att släppa tillbaka dem. Och jag såg att det var någon som undrade om de inte hanteras illa och så, men det gör de inte. Man lär känna sitt småkryp och det fungerar jättebra. Och jag sa också det här med frågor. Det kommer jag komma tillbaka till, för vi jobbar väldigt mycket med produktiva frågor. Och jag såg också lite snabbt i chatten att det är väldigt kul att få gå på lupptäcksfärd på träd också. Och det är det.
att få hitta en fantastisk värld genom sin lupp och visa sina kompisar. Det gör vi också väldigt mycket. Luppar är fantastiska och alla har liksom uppskattat den här. Jag har inte sett någon som inte gillar att kolla genom luppen. Ska se, vi kan komma vidare. Sen är det ju det här med materialkostnaderna. Luppar kostar ju lite grann, men de flesta naturrum och naturskolor har det. Och det har även skolorna. Och så är det, alltså de här vita dukarna, det kan ju vara gamla lakan eller så. Så kostnaden är ju väldigt liten. Och städningen är ju också väldigt nim. För det är ju bara precis att man slänger ut det. Jag tror det är någon som kör lite på min, mitt lilla bildspel ibland. Oj, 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 oj. Här händer det grejer. Ja. Det är så här att när jag är huvud och håller på att ge er tillstånd, det är så fort jag klickar på skärmen så tar jag tillbaka kommandot. Okay. Och jag måste ibland unmuta mig själv. Okay. Därför försöker jag tänka på att klicka tillbaka då när jag gör det här. Ja, okay. Det kom mycket bra frågor som vi tar på slutet, men det kom en som handlar direkt om det här. Som, hur lång tid går det åt för en lupptäcktsfärd i detta format, frågar Johanna från Naturum Stendörren. Oj, allt från, ja precis, jag ser att Hanna har svarat i chatten. Ja men så bra. Från en 40-45 minuter, en lektion eller så, till, ja, det handlar ju om vad jag vill göra med alla de frågor och tankar och idéer som kommer. Så det kan se väldigt olika ut. Och jag tänker att det här kan vara början till ett större projekt. Men det kan också vara en enskild aktivitet som introducerar barnen till något speciellt som man vill. Ja, bara till platsen där man är kanske. Ja. Tack så mycket, Anna. Så då ska vi se om jag kan ta tillbaka här. Då. Jo, jag pratade om det här med frågor. Och vi jobbar väldigt mycket med produktiva frågor. Och produktiva frågor kommer från boken Våga språnga som kom någon gång på 90-talet. Och de här frågorna är riktigt, riktigt bra tycker jag att utgå ifrån. Och det är 6 kategorier frågor. Den första kategorin handlar om att fånga uppmärksamhet hos barnen. Oj, har du sett vad jag har i handen? Eller har du sett vad jag har i min burk? Och så. Bara det här att på något sätt få barnen att fokusera kring något speciellt. Och de produktiva frågorna kan man hitta på vår hemsida. Och ni har också fått länken till de här produktiva frågorna av Anders igår eller i förrgår. Nästa kategori handlar om att mäta eller räkna. Hur många ben har ditt småkryp? Hur lång är den? Hur många... Och nästa kategori då handlar det om att jämföra olika småkryp. Är de lika stora? Har de lika många ben? Har de samma färg? Tittar man på blad så har de lika många nerver eller vad det nu kan vara. Men att man tittar inte bara på sin egen utan på sin kompis och några andra kompisars också, vad de har för fynd. Och att skapa en aktivitet, ja, det kan vara något så enkelt som att säga, vad händer om du vänder ditt småkryp på rygg? Eller vad händer om du sätter ett litet hinder framför småkrypet? Vad händer om du planterar kastanjen? Det kan vara på kort sikt eller på lång sikt. Det beror på. Men där i att skapa en aktivitet, där berättar vi som pedagoger vad barnen ska göra för någonting. Och här börjar vi också närma oss det naturvetenskapliga tänket. Det här med att ha en frågeställning, ställa en hypotes. Göra ett experiment, få ett resultat och jämföra det. Då med sin hypotes. Så när man pratar skapa aktivitet, då gäller det att man på något sätt har berättat redan hur barnen ska göra för att få
få gjort aktiviteten. Nästa fråga som då är mer probleminriktad. Där har man en frågeställning, men där barnen, eleverna själva får komma fram till hur de ska lösa det här problemet, hur de ska få svar på sin fråga. Om att skapa aktivitet, att man, där berättade jag hur man skulle göra, men här på den probleminriktade så kan man mer fundera på kan en gråsugga simma till exempel? Och då kan man ju säga att om jag jämför med den fjärde kategorin, skapa aktivitet, så kan man säga, vad händer om jag släpper ner en gråsugga i vattnet? Då säger jag precis vad jag ska göra. Men probleminriktat är ju mer, kan en gråsugga simma? Och hur ska jag göra ett experiment för att kunna undersöka det? Så där behöver barnen själva fundera och diskutera och bestämma hur de ska ta fram ett svar. Eller försöka få ett svar. Det är inte säkert att det går. Den sista kategorin, resonera och spekulera. Det är väldigt lätt att man hamnar i den kategorin rätt så tidigt i sitt undersökande av småkryp eller kastanjer eller blad eller vad det nu är för att man vill undersöka. Men det märker man väldigt snabbt när man har hamnat där för tidigt. För då får man barn som ser ut som fågelholkar ungefär. Va? De vet ingenting. För då har man, genom att ställa de andra frågorna innan, så har man byggt upp en kunskapsbank hos barnen kring det man jobbar med. Och sen när man har den kunskapsbanken, då kan man resonera och spekulera. I den kategorin finns det inga svar. Där finns inte, det är inte de här, där kan man inte göra ett försök för att få svar på sina frågor, utan det är mer att man tänker utifrån den kunskap man redan har skapat sig. Och de här aktiviteterna, eller de här frågorna, det är ju inte några vattentäta skott emellan de olika kategorierna, de är ju flytande. Så. Men det är någonting som är bra att ha med sig i ryggsäcken när man diskuterar och man börjar undersöka något speciellt. Om det är snö, hur snöflingor uppför sig, eller om det är tågloppor eller vad det nu är för någonting, så kan man använda samma batteri av frågor. Jag tycker att de är jättebra, men de är inte så lätta alltid. Vi håller hela tiden på här i Lund och träna varandra i att ställa de rätta frågorna och inte hoppa för fort fram och man får jobba på det helt enkelt. Och det är också någonting vi brukar träna våra lärare i när vi har dem. Och hur kommer vi då vidare med det här? Det jag skulle vilja säga, det är ju att man behöver vara noga när man jobbar med utomhusaktiviteter att koppla till läroplanerna. Men som ni ser, de här tre väldigt enkla aktiviteterna, det är ju inga problem att koppla till hela läroplanen. Det handlar ju om att jag som pedagog kan mina läroplaner, jag vet vad det är jag vill undervisa kring, och att man också lyssnar in barnens idéer och tankar för att få en progression och reflektion. För reflektion, det tycker jag är viktigt att göra både för sin egen skull, kanske tillsammans med de lärare som man träffar, men inte minst viktigt att reflektera tillsammans med barnen och eleverna. Vad lärde ni er? Vad vill ni veta mer om? Hur kan vi jobba vidare? För det finns alltid en progression i de här till synes väldigt simpla aktiviteterna om du lyssnar in barnens och elevernas intresse. Och som vi såg innan på den här doftdrinken, den kan bli allt från att om man är 2 år bara upptäcka att det finns olika blad och olika bär och blommor och få lukta lite, till att verkligen analysera den kemiska sammansättningen utav en doft eller så. Det är upp till oss som pedagoger att se vilken nivå vi ska lägga frågorna på.
Men jag har fått rapporter från Tekniska universitetet i Malaysia att de använder numera doftdrinken för att låta sina elever jobba vidare kring just kemi och att spara dofter. Det är himla kul. Men också i det här arbetet så tycker jag att vi faktiskt kan koppla till Agenda 2030. Och där såg vi, det var lite frågor kring det här med allemansrätten och så. Det kom ju självklart in i Agenda 2030. Men även de andra frågorna, där kan vi ju ta in faktiskt de globala målen också. Och jag tänker till exempel om man är på en plats som är ganska biologiskt enfaldig. Ingen biologisk mångfald nästan. Då kan man ju diskutera med eleverna. Hur skulle vi kunna göra att den här platsen blir mer naturvänlig. Mer vänlig för att vi ska kunna överleva här. Hur kan vi hjälpa till och se till att dagvatten inte stannar. Eller, ja. Ja. Så att... Och det sista här kommer ju de olika globala målen. Och jag tänker att fyran är ju så självklart att vi jobbar med god utbildning. Men alla målen är ju viktigt att komma ihåg att de hänger ihop på ett eller annat sätt. Man kan inte bara plocka ut ett, för då kommer man in på de andra. Och det är ju det som är tanken med dem också. Det är väldigt skönt och bra. Så lite litteraturtips, precis som vi har pratat om innan, så Naturskoleföreningen har gett ut en serie som heter Att lära in ute. Det finns Att lära in ute-serien, det är för grundskolan och sen finns det Leka och lära ute och det är för förskolan. Men som ni ser, den här doftdrinken, den finns i Att leka och lära, men som jag sa, den funkar faktiskt lika bra på gymnasiet. Så att det hitta aktiviteter, inspireras och tänk hur ni kan anpassa dem till er. Och sen har vi ju också, ska vi se, det är naturvägledning i skolan som vi tittade på tidigare och den har ni fått ut länken till. Och också klassrum med himlen som tak. Och det där, ja. Jag tänker att det är genom vårt arbete tillsammans, Naturskoleföreningen, Naturrummen, kommuner, länsstyrelser och så vidare, som vi faktiskt kan sprida vår kunskap, vara goda förebilder. Och det är då vi kan få in både Agenda 2030 i all undervisning, men också se till att vi får en ökad förståelse för och kunskap kring utomhuspedagogik. Så våga utmana barn och unga så att de blir modiga, nyfikna vuxna. Och det handlar ju återigen om det där som jag pratade om i början. Med kalkylerade risker att våga ta ut barnen och så. Och jag tänker också att nu har ni fått se det här bara på webben. Vi har bara visat en PowerPoint. Men jag hoppas verkligen att vi kan träffas på riktigt. Så småningom till våren eller till hösten och få göra någonting tillsammans. Ja, det var väl det hela för min del. Nu tror jag att du kan få ta över. Jag ger upp nu, Anders. Du kan låta henne ligga kvar, Anna. Ja. Det är väl en bra utgångspunkt för att vi har ju lite tid för frågor. Så tack så mycket. Väldigt inspirerande och peppande tror jag många känner. Inklusive mig själv. Det har kommit väldigt mycket, jag kommer bekräftelser här i chatten också. Det har kommit frågor och en del har ju besvarats under tiden också i själva chatten då. Ja, jag försökte ha slänga ett litet getöga, men det är inte så lätt. Men det är ganska svårt när man föreläser. Ja. Så att, jag tänkte att jag skulle plocka upp ett par av de här frågorna. Det har varit lite diskussioner om det här med tävling eller inte och... En fråga som kom upp var ju det här om ni också, när man gör den här doftdrinken, om man också inkluderar någon form av information eller vägledning eller undervisning om allemansrätten. Ja, det försökte jag svara på. Jag pratade om naturreservat ganska mycket, men jag tänkte just allemansrättslig mark. Ja, vi pratar alltid om det här med
vad man får ta och inte, och att man ska vara rädd om naturen och att man lånar både växter och djur. Och sen vi använder väldigt ofta lite mindre behållare, gärna äggkartonger där man kan samla i, där man inte tar så mycket för att man inte ska komma släpande med allt. Utan att det är begränsad mängd och att man pratar om att man ska vara rädd om, men att man får låna lite. Ja, just det. Och så är det speciellt, och det fanns ju tips på många andra metoder som inte kräver att man, vad heter det, tar saker heller som det är naturligt. Absolut. Det är mycket cirkulär, ja, om det. Och det var också ett exempel från norra Öland här med skapande skola med konst, att man ritar. Ja. En annan fråga handlade om ungdomar. Det stod så här, hur fångar man uppmärksamhet mellan eller bland ungdomar? Det är ju ofta någon, det är en vanlig fråga så att säga, så vill du beröra någonting av det? Det ingår naturligtvis i det här, och du sa ju också med, så att säga, olika åldrar. Men... Alltså jag tycker inte att de är så himla små, svårflörtade egentligen. Det gäller liksom att bryta igenom det där. Sen har man ju alltid de där som ska vara lite småtuffa och så, men våga utmana dem lite grann. De brukar gå på det. Men att få lov att gå på mingelparty med lite doftdrink, det har jag aldrig sett att någon inte vill. Inte heller liksom de här innekatterna till personal på olika skolor och förskolor vägrar göra det. De tycker att det är ganska roligt. Mm. Så det gäller väl att hitta aktiviteter som där folk känner att de inte behöver ha en massa kunskap. För att göra en doftdrink kräver ju inte att det finns inget rätt och fel på en doftdrink. Och man kan dela med sig, man kan diskutera. För att jag tror mycket handlar om rädsla att man inte kan någonting om naturen. Så det handlar ju om att avväpna människor där. Och sen efterhand ge dem mer kunskap. Ja, men det är väl precis det med det, att det inte är rätt och fel är någon väldigt bra utgångspunkt. Att det blir någon sorts, det är lite jämlikt för alla på något sätt och inte svårt. Och jag tänker också på att man gör saker som inte utsätter någon för att det känns pinsamt eller något där, utan det blir liksom, misstänker att det bör man också tänka på. Det kommer här, det kommer lite diskussion här också om samarbete mellan naturen och naturskolor, och att det har också varit någon som efterlyste, kanske det behövs en crash course i läroplaner för naturen, och vi får återkomma till. Vi borde ta in alla dessa goda exempel i vuxnas lärande också, skriver Kristina här. Barn törs fråga, men vuxna törs inte alltid, men kanske skulle vilja. Doftdrinkar till folket. Ja. Det kan ju vara liksom något undertema till under friluftslivets år, tänker jag. Och sen var det en kommentar också från Malin här tidigare om det här med artblindhet. Och det är väl lite grann så ni jobbar också, att man först väcker man fascination, nyfikenhet och glädje över att det finns olika sorter överhuvudtaget, och man börjar se olika mönster och färger. Ja. Och sen kan man komma smygande med lite namn kanske. Visst, sen det kan man ju jobba med på många olika sätt, det här att namnge, och man kan gömma och man ska leta upp likadana. Det finns ju massor med aktiviteter som man kan hitta på nätet kring hur man kan jobba med just artkunskap. Ja, precis. Och sedan så kommer det här en hel del här om både läroplaner och kursplaner och sådär. Det är mycket chatten, vi ska som sagt dela med oss av det här, och det viktigaste i det här också. Sedan, vi har utrymme för ytterligare någon fråga. Det går naturligtvis bra att ställa det även muntligt om ni skulle vilja det. Vi har några minuter här innan vi har lunch då. Men eller så fortsätter ni i chatten. Malin frågar så här. Ert arbete med naturskolan är fantastiskt bra. Vad tycker du är den största utmaningen i ert arbete? Att vårt arbete inte är lagstadgat. Man måste motivera sig hela tiden. Ja, vi måste hela tiden se till att vi har bra kommunikation med våra lokala politiker, så att vi fortfarande får bidrag så att vi kan fortsätta vårt arbete. Vi behöver hålla ett samtal med våra rektorer och vår skoldirektör för att visa på vårt arbete och så. Det är väl faktiskt det, för att jag tycker att vi får väldigt mycket erkännande för vårt arbete nationellt och internationellt. Men just lokalt så handlar det om att vi behöver se till att vi får våra pengar så att vi kan få finnas kvar.
Och det gäller ju alla naturskolor. Ingen naturskola är ju lagstadgad, inte på samma sätt som en skola eller olika andra resurscentrum som måste finnas för barnen. Men det här måste inte finnas. Man önskar att det skulle komma dit. Det finns ju stöd i lagstiftningen för det, men inte att det är ett krav. Liksom. Nej. Tack för det. Det kommer en fråga från Carina här. Vem finansierar naturskolorna? Är det kommunerna eller kan det vara olika huvudmän så att säga? Det ser väldigt olika ut i Sverige. Det finns stiftelser, det finns enskilda. Men de flesta naturskolorna är ju kommunala. Och en del får kommunala bidrag plus att de behöver dra in lite eget också genom att sälja sig till grannkommuner och så. Så det ser väldigt olika ut. Jag vet inte om vi har berört det, men hur har det sett ut för naturskolorna här generellt sett under pandemin? Har det förändrat? Det har säkert förändrats på flera olika sätt kan jag tänka mig, både plus och minus. Ja, jag tänker att i en del kommuner har de kanske inte vågat, om man tar emot klasser och grupper så kanske man inte vågar, och om man behöver ta en buss så kanske man inte har vågat förflytta sig. Men som jag sa tidigare, för oss i Lund så har det inneburit att vi har fått många fler beställningar på lärarfortbildningar. För att det är fler lärare som förstår att det här är något de kan jobba med i dessa pandemitider. Det kommer, Lotta Sörman säger att hon kommer berätta lite om finansiering här i eftermiddag här. Det kommer om barnkonventionen, Hanna svarade sig väldigt olika ut. En del skolor har fått stänga ner, andra har kunnat anpassa. En del har kanske kunnat dra nytta av det här naturintresset som har varit. Det finns någon som skriver Sabine här, vi har aldrig haft så mycket att göra under detta år. Så det är i Jönköping är det. Så att det är nog en varierande bild. Många har ju vittnat om att det är ett stort antal människor i naturen har intresset. Nu ska vi se. Jag tror också att det handlar om. Ja, förlåt. Jag tror också att det handlar om vilka kanaler man har som naturskola att förmedla att man kan erbjuda fortbildning till lärare och så. Vilket också ser väldigt olika ut i de olika kommunerna. Och det får ni chans att diskutera också på eftermiddagen i det här nätverks- och samverkan så att nå ut temat. Hanna skriver här att ekonomi är det största problemet i kommunerna. Det finns då exempel på naturskolor som har lagts ner. Om jag förstått om det är generellt eller om du menar Hanna just i år, det vet jag inte riktigt. Men Anna kanske kan kommentera det. Ja, det har lagts ner både i år och tidigare. Ja. Ja. Jag vet inte om det är ett större nedläggningshot nu. Och jag tror inte i så fall att det beror på pandemin utan att det beror på generellt att ekonomierna i kommunerna har blivit sämre. Ja, och det är väl man är ju livrädd för att höja några skatter. Och så. Ja, nej men precis. Och det kanske i och för sig inte har förbättrats av pandemin. Men jag tänker att sista fråga som jag ställer, och det är det här. Hur kan naturskolorna ha nytta och glädje av friluftslivets år nu då, tror du? Eller om Sanna vill kommentera det, om du är kvar. Annars kan du tänka det kan vara ett tillfälle. Nu vet jag inte. Hör ni mig? Nej. Vad händer nu? Jag har planerat för en lunch, en timme. Ja, jag verkade som att jag blev utkastad en kort minut där. Ja. Välkommen tillbaka. Jag står här ändå på SLU liksom. Men Per, du kan få ta, jag godkänner dig här. Tack så hemskt. Nej, så här vill jag säga först. Hör ni mig nu? Ja, vi hör dig. Vi vill bara tacka dig Anna för den här föreläsningen. Det är väldigt inspirerande som jag sa. Och jag vet inte om Sanna är kvar, men vi vill också passa på att tacka er båda för er medverkan här och samarbetet med dig Anna. Vi har gjort det här tillsammans och det var väldigt roligt. Och ni är ju inte kvar här efter lunch så att, men det går ju att kontakta er per mail och så vidare förstås och vi plockar upp frågor som är på eftermiddagen också och berättar sen vad som har hänt. Jag vill också tacka jättemycket och önska lycka till i eftermiddag. Jag hade gärna varit med men Naturskoleföreningen har styrelsemöte. Just det. Går inte. Men lycka till och ha det gott och njut av lunchen. Tack så mycket och tack detsamma. Jag vet inte om vi har Sanna kvar innan jag lämnar över till Per här. Jag är här och jag instämmer med Anna. Tack för att jag fick vara med. Jättekul att träffa er och ta del av era klokskap.
Lycka till eftermiddag. Ja, vi hoppas det kan bli bra kopplingar här under 2021. Det ser vi fram emot. Stort tack ska ni ha. Då så lämnar jag över till Per här ett ögonblick då. Vi ses. Tack. Ja, vi ska ha lunchpaus nu. Och vi återkommer klockan ett. Så fram tills dess så är det tid för att äta mat och ta det lugnt. Så, och efter lunchen så kommer vi gå in, det kommer väldigt mycket arbete från er sida. Det är kring samverkan, nätverk och att nå ut till skolor. Vi kommer ha några korta föreläsningar, vi kommer ha mycket tid för samtal er emellan. Och ja, det kommer vara mycket fokus på samverkan, nätverkande och att nå ut till skolor. Så vi önskar er en trevlig lunch. Anders, gå gärna ut, inspireras av bilden, gå gärna ut nu när det är dagsljus. Behöver man inte säga till er kanske. Ja, vi ses. Hej på en stund. Hej. Ja, men då kör vi hörni. Välkomna tillbaka efter en förhoppningsvis god närande lunch. Inte alla som har vinterbadat kanske, men skaffat sig frisk luft på andra sätt. Vi kommer nu in på det eftermiddagens tema här som är samverkan, nätverk och att nå ut som vi var utlovat i inbjudan och efterfrågat av många och också föremål för diskussion i en del grupper på förmiddagen här. Och då har vi som inspiration här och lite temperaturhöjare så ska vi få höra lite om detta då från tre olika personer som representerar lite olika organisationer. Först är det Patrik från Miljöverkstaden i Haninge. Och du får berätta mer sen vilka ni är. Och sen är det från Naturum Värmland, Linda Färm som jobbar som naturvägledare där. Och så har vi Lotta som just har berättat om sitt vinterbad här som också vid sidan av det jag på sen, men som framförallt är här för att representera Naturskyddsföreningen och Naturskolan i Nora och kommer berätta lite om hur ni jobbar kring detta. Så det ska bli kul. Vi har fått ungefär 5 minuter var så att jag släpper in Patrik direkt här. Nu kan vi göra så här, det har inte så många bilder så jag kan bläddra i dem så säger ni bara till när jag ska ta nästa. Precis. Jag tror precis. Att det är enklast här. Ja. Så vi ser. Så, varsågod Patrik. Ja, Patrik heter jag. Jobbar på Miljöverkstaden i Haninge. En kommunal naturskola som startade 2012. Vi ligger under kulturfritidsförvaltningen och jobbar brett. Vi har både skolor och allmänhet och personalgrupper som målgrupp för verksamheten. Majoriteten, största delen av tiden, någonstans 75-80% ligger mot skolor. Och då jobbar vi från årskurs 2 till årskurs 6. Men sen så jobbar vi även med allmänheten, med evenemang. Vi har nu så här i coronatider så skulle vi haft ett inomhustema nu här i november. Det har vi ställt in och har istället erbjudit natur- och kulturguidningar för seniorer i kommunen. Nu kan vi ta och byta. Och det här skulle handla om samverkan och hur vi jobbar för att nå ut. Och så här. Och vi försöker delta på rektorsträffar som finns i kommunen. En till två gånger om året. Det blir väl oftast tyvärr bara en gång. Men det är ett sätt att nå ut och förankra arbetet hos rektorerna. I och med att vi ligger utanför utbildningsförvaltningen så tillhör vi ju inte det normala flödet på utbildningsförvaltningen utan vi ligger åt sidan om så att säga. Vi presenterar även våra teman på webben. Det är det ni ser till vänster i bilden här med våra årskursteman. Och man kan säga att vi har... På sidan för lärare där vi presenterar det här så har vi 116 unika besökare. Exakt hur många som är innanför kommunens nätverk har inte fått fram uppgifter på från kommunikationsavdelningen än. Men 116 unika besökare.
Vi skickar ut inbjudan, en inbjudan till tema teambuilding som vi körde nu här i augusti, september, oktober. Är det som ni ser till höger sida här. Det skickar vi ut via kommunens utbildningsportal. Haninge använder Skolsoft för låg- och mellanstadie grundskoleverksamheten. Och det vi har inte en egen inloggning till Skolsoft, utan vi gör det här genom en kontaktperson på utbildningsförvaltningen som ser till att det läggs upp. Och den respons vi har fått från lärare kring det här, det är att det kan vara svårt att se. Det drunknar informationsflödet på Skolsoft. Så att vi har känt att det inte har fungerat optimalt. Och det är den responsen vi har fått från lärare, och det försvinner ganska snabbt ifrån. Vi hamnar under en allmän information till lärarna, och då trillar det in rätt mycket där, så att det försvinner ganska snabbt ifrån i flödet. Det har gjort att vi påbörjat att samla in mailadresser från intresserade lärare för att kunna nå ut till lärare direkt. Och då har de haft möjlighet att efter att de har deltagit på en av våra teman, så genomför vi en utvärdering. Och då har de fått möjlighet att lämna mailadress där, så att vi kan lägga in dem i en sändningslista. Och i dagsläget så har vi 46 lärare på listan. Det är många återkommande lärare, och vi har ungefär 65 klasser per år som vi lyckas få till oss. Och genom den här mailinglistan då, så kan vi ju skicka ut inbjudningar direkt till lärare i rätt årskurser eller rätt stadium i skolan. Vi har återigen fått igång vår anmälan på webben, så att lärarna går in och anmäler sig till temat på webben. Där bokar de upp sin datum. Och sen genomför vi lärarträffar innan vi kör teman, så att vi träffar alla lärare innan de får komma med klasserna. Och det är ett bra sätt som vi upplever att knyta lite bättre kontakt med lärarna och vara säkra på att information går fram. Vi har haft problem att information inte riktigt har nått ut till de lärarna som kommer. Ibland är det kanske en lärare som bokar flera klasser. Och de lärarna som inte har bokat har de inte fått all information. Så att det här har varit ett sätt för oss att säkra upp att information kommer fram och att vi får en kontakt med respektive lärare. Och även om vi då ligger inom kommunen, så är vi ju en extern aktör gentemot skolorna och utbildningsförvaltningen, eftersom vi ligger utanför utbildningsförvaltning. Och då tänkte jag koppla an lite till det Sanna sa innan här angående det här luften är fri, att det är svårt att komma in i skolvärlden. Och det är någonting som vi också har upplevt, att det är svårt, även om vi tillhör den kommunala verksamheten, så är det svårt att nå in och få rätt kontakter inom utbildningsförvaltningen. Ja, vi går igenom en lärarhandledning, så att vi går igenom vad vi har för vilka kopplingar vi har till läroplanen, vad vi har för förväntningar på att de har gjort innan de kommer till oss. Vi går igenom tips på vad de kan göra efter att de har varit hos oss. Lite beroende på tema så går vi igenom, just nu för teambuildingen så hade vi ett nytt arbetssätt där vi la en lite mer vikt på lärarna att faktiskt vara delaktiga och ansvara för vissa moment. Så då gick vi igenom de här momenten väldigt tydligt, så att lärarna skulle känna sig säkra och trygga i den uppgift de skulle göra. Och sen så brukar vi lägga in ett praktiskt moment, att de får göra någonting av det som vi ska göra under dagen. Ja. Så att de får testa på.
Och det var som svar på en fråga också här. Ja, precis. Det var svar på frågan där. Ja. Så jag tror att vi måste avrunda ja. Där, Patrik. Och där var jag färdig. Jag tror att det var precis perfekt. Och det har kommit ja. Lite frågor och lite svar också i chatten här. Precis. Hur länge vi har funnits precis. Och sånt. Och så att, och förslag från Stockholm här och så vidare. Så det är bara att följa den. Så att, men tack så hemskt mycket, Patrik. Det var ja. Det första exemplet då. Och nu ska vi gå vidare till nästa. Och det är Linda Färm från... Naturum Värmland i Karlstad som ska berätta lite. Då byter jag bild igen här då, Linda, så får du komma in. Varsågod. Här ska vi se. Sådär. Ska vi se om vi har dig med här. Har vi Linda här? Ska du vara här förut i alla fall? Linda behöver sätta på sitt ljud. Det kanske är ljudet. Hallå, hör ni mig? Där är du, ja. Jättefint, Linda. Ja, bra. Tack. Ser ut som det är på Naturum, kanske. Ja, men det är jag också. Ja, det är underbart. Också. I miljö. Ja, jättebra. Ja, varsågod, Linda. Tack så mycket. Jag jobbar på Naturum Värmland som naturvägledare på Naturum. Och har gjort det sedan 2002. Så jag har jobbat här i evigheters evighet, känns det som. Så jag har en massa olika erfarenheter. Vi har testat det mesta, känns det som, under årens lopp. Naturum Värmland då först är ett kommunalt naturum också som drivs under Mariebergsskogen AB då, som är ett kommunalt bolag i Karlstad kommun som också har Karlstads stadspark. Så vi har otroligt mycket besökare från allmänhet som rör sig runt i stadsparken och som då kommer till Naturum ibland för att de söker hit och ibland för att de råkar ut med promenad. Så vi har en bred allmänhet som kommer hit. Men förutom den breda allmänheten så är vi också i Karlstad som då är den största centrala orten i Värmland. Så vi har mycket människor som kommer ifrån resten av Värmland och många klasser som åker hit på klassresor. Och då vill man ju oftast lägga in, eller det är ett krav att klassresor inte bara ska vara ett nöje. Utan att det ska uppfylla mål i läroplan eller kursplan. Och jag tänkte säga några ord om det. Just den vinklingen på det hela. För här ser ni i bild då ett exempel på program för förskolor som vi har. En kort beskrivning. Det här skickar vi ut på mail. Vi skickar ut det i vanlig fysisk post. Vi skickar det, och det ligger på vår hemsida också. Lärare kan gå in och titta. Du kan byta bild. Anders. Och här ser ni exempel på upplägg på höstterminen för högstadiet. Vi har ju för mellanstadiet också, vi är föräldrar och så. Det här är mer ett exempel som ni ser hur vi kommunicerar ut. Kortfattat och sen så med bild till varje litet upplägg. Men sen i slutet av på webbplats till exempel också en länk utskick så skickar vi även med det här. Vi kan byta bild igen. Ta den först, Jan. Tack. Jag har gjort direkta kopplingar till varje guidning som vi har. Med citat då. Jag har plockat ut, jag har hittat ställena i kursplan eller läroplan beroende på om det är förskola eller om det är grundskola. Som då, så att man kan se, så att lärarna inte själva behöver rättfärdiga att de åker hit på ett besök, ett vanligt besök, skolbesök eller på till exempel klassresa då. Utan att det finns. Utan ska man då göra den här guidningen så finns det en liten kort förklaring, en lite längre förklaring. Och sen så kommer det citat då från förskolans läroplan. Där man ser vilka, vad som finns i läroplanen då som vi gör. Vi kan byta bild igen. Nej. Där ja, tack. Och när det kommer till grundskolan så är det kursplanerna då i första hand. Och här ser jag, har jag tagit exemplet solsystemet i fot. Som då är en guidad visning som vi har där jag har byggt upp ett solsystem i rätt skala i den parken som är i den stadsparken. I både vad gäller avstånd och storlek på planeter. Vilket är ganska svårt men fantastiskt när det funkar. Och det är en riktig favoritguidning. Det är otroligt roligt att göra och väldigt uppskattad. Och här beskrivs den kortfattat. Lite längre. Och sen alla punkter då som finns i kursplanen. Som
ligger i linje med det som jag gör. Och det här har man gjort det en gång för första gången när man ska in och titta i kursplanen och läroplanen, så kanske det är lite rörigt och skrämmande, men man lär sig ganska snabbt. Och det är ganska skönt dessutom att ha ett riktigt stöd att luta sig mot, både när man marknadsför sig själv och när man kommunicerar med lärarna. Så det var det jag ville säga om det. Nu har det gått 5 minuter. Ja, du har klarat det på 4 minuter, Linda, så det var föredömligt. Ja, tack så mycket. Men jättebra, bra spegling hur ni gör. Jag vet att ni har mycket skolbesök. Jag har själv sett den här solsystems... vad heter det, aktiviteten. Mm. Så att det, ja, det kan jag intyga att det är bra. Det har att göra lite med det här också, med relatera till saker och ting, att man ska förstå. Liksom. Det finns en fråga här. Snyggt, kan man få kopiera, skriver Ylva här. Ja, visst. Just nu så ligger det inte ute, att vi håller på att jobba om vår hemsida. Nu när det är corona och vi inte tar emot några grupper precis just nu alls. Utan vi avvaktar, men det kommer ligga ute sen igen. Jättebra. Jag kan tänka mig att jag uppmuntras till det också när det gäller friluftslivets år och så vidare. Det är lite som de som jobbar med konditori, varor eller bakverk. Så jag har förstått att de delar väldigt mycket innovativa idéer med varandra. Absolut. Hör ni, är det någon mer som har någon fråga eller kanske en kommentar från någon kollega på något annat naturrum, eller så hinner vi med det också. Eller om du kommer på något mer, Linda, som du vill komplettera med. Nej, det var just det här. Det finns ju mycket som helst att säga egentligen med kommunikation i skolan, men jag ville välja en sak så det inte blir för rörigt eller för mycket upprepning. Jag tänker att det är många som ska prata idag. Ja, men det är jättebra att se den här konkreta kopplingen till kursplanerna. Och det finns säkert också fler som har det, men det blir väldigt tydligt här. Mm. Det är bara ett exempel. Ja, precis. Då kan man, just nu låg det inte ute, sa du. Man kan annars gå in på... Ja, på Mariebergsskogens hemsida. Man kan söka på naturen, så hamnar man på naturen Värmland och så hamnar man på Mariebergsskogen. En fråga kommer från Karina här. Mm. Hur lång tid har det tagit att skapa en sån här aktivitet? Just solsystemet, det var mycket mätning, fysisk mätning. Jag hade ett sånt där meterhjul som jag gick omkring med. Så hela solsystemet är 1 kilometer långt. Ja, just det. Mm. Så att, men nej, men det är... Jag jobbar ju då och då. Jag jobbar ju med allting på naturrum. Eller det mesta. Så att jag jobbar lite grann med det ena och sen med det andra. Och sen kommer det en grupp och sen så ringer telefon. Och så guidar jag lite och planerar lite. Jag vet inte riktigt. Men från att jag hittade på den tills vi hade den första gången. Kanske tog en månad eller något. Men jättespännande, Linda. Det är roligt att höra också. Som många på naturrum så har du och dina kollegor har varit uthålliga och varit där länge. Jag kan väl bara avrunda med att säga, rekommendera alla att besöka naturrum Värmland om ni är i Karlstad, eller så får ni åka dit till Karlstad. Det finns mycket annat. Tack så jättemycket, Linda. Och du finns ju med oss också i diskussionen sen här också. Ja. Och det kommer mycket beröm och folk vill liksom testa med idéerna på andra håll. Så kan du se i chatten här. Då är det... mitt nöje att hälsa nästa talare välkommen, och det är Lotta som är pigg och fräsch, och som sagt välkommen att ge dina perspektiv. Så jag byter bild här. Ja. Ska vi se. Där. Ja. Och då har du några foton som jag har lagt in här. Jättebra. Som du ska utgå från. Så du säger till bara när jag ska byta. Ja, Lotta Sörman heter jag och jobbar på Nora Naturskola som drivs av Naturskyddsföreningen i Nora. Och Naturskolan i Nora har funnits sedan 2013, men den startade på ideell basis, eller delvis ideell basis, av Naturskyddsföreningen. Och då sökte de pengar ifrån bland annat Lona, Boverket, Vilt- och naturvårdskommittén. Och gjorde då olika övningar och uppdrag mot skolor. Och sen tyckte väl kommunen att det där var ett ganska bra arbete, och så fick de någon att skriva en motion i kommunfullmäktige om att det skulle bli en permanent naturskola i Nora, och då antogs den motionen. Och sen har Naturskyddsföreningen då fått pengar från 2018. 250 000 om året för att driva naturskola.
Och på hösten 2018 blev jag anställd på 30%. Sen har vi sökt pengar sedan dess från Postkodlotteriet eller Postkodstiftelsen, och fick 200 000 under ett år, så att jag jobbade lite extra med pollinering och anlade skolträdgårdar på 5 olika skolor i kommunen. Vi köpte in material och plantor och sånt. Och vi hade som avslutning i varje skola en studieresa till ett naturreservat med en hög biologisk mångfald, så att barnen skulle kunna få se både insekter och växter. Och som på den här bilden här, så har vi också jobbat inte bara direkt mot grundskolan utan också mot SFI, som är den vänstra bilden där. Både med naturkunskap men främst med svenska. Men det blir väldigt konkret och bra när man jobbar med utomhuspedagogik och praktiska saker. Så blir det lättare att lära sig språket. Nora är alltså 10 000 invånare. Det är 6 stycken grundskolor. Bara en högstadieskola, dit har jag inte kommit in än. De är lite svårflörtade. Har inte riktigt tid med sånt här. Jag har ingen lokal. Jag åker ut till skolorna med min cykel och cykelkärra. Nu har jag blivit förärad med en elcykel, så nu är det lite lättare. Och från och med, alltså vi har väldigt bra kontakt med kommunen. Det är därifrån vi har fått pengar. Och den som är min kontaktperson jobbar på, är chef för kulturskolan. Och sen har vi också mycket kontakt med friluftssamordnaren. Och vi har sökt pengar ihop med friluftssamordnaren inför friluftslivets år. Så att vi hoppas att vi ska kunna jobba mer med friluftsliv mot skolorna. Vi har sökt 600 000, vi tog i ordentligt, så vi får se vad vi får. Det här, Nora tillhör ju en bergslagskommun och det finns mycket hyttor och gruvor. Som kolbottnar och kolmilor och sånt. Eller kolarkojor. Och det är det som vi gör här på den andra bilden. Vi jobbar både med natur och kultur. Och här börjar barnen att tillverka kolkritor. Som är en slags minikolmila. Jag kan gå nästa bild. Där till vänster är kolmilan igång. Och sen har barnen då ritat med lite kolkritor. Som blir då konkret att förstå hur skogsbruket eller järnbruket, hur det funkade då förr i tiden. Ja, det var inte min fråga där, nej. När jag började jobba så var det väldigt trögt och var svårt att komma in i skolan. Och jag fick ju mejladresser till rektorerna som är 4 rektorer, och en rektor var väldigt tillmötesgående och skickade ut till alla sina lärare om det här, mitt program och så, vad jag kunde erbjuda. Men sen, de andra rektorerna var lite mera svårflörtade. Och jag begärde att få möte med dem och sådär, och de kom inte. Men sen en eller två månader så åkte jag helt enkelt ut till skolorna och satte mig i personalrummet. Börja prata med lärarna. Och då öppnade sig ju massor med saker. Alltså då ville de ju, de förstod de ju vad jag gjorde. Och de fick ett ansikte på mig och visste vem jag var. Jag har inte jobbat i Nora kommun tidigare utan kommer från Örebro kommun. Där jag jobbat som lärare i 10 år. Och ett av dem, alltså det här med det här pollineringsprojektet som vi hade var ju otroligt bra. Då, vi hade ju ansökt om pengar för att jobba i 10 klasser, 5 skolor. Och det var ju väldigt konkret. Jag skickade ut information till alla skolorna vad det gick ut på. Och att de som avslutning då fick en bussresa till ett naturreservat. Mm. Det gick ju jättelätt att få klasser till det här. Och jag tror att du har nästa bild där, va? Jag har 2 minuter kvar nu, Lotta. Där är nästa, ja, just det. Mm. Ja, det är bra. 2 minuter är lång tid. Men där ser ni, där fick de börja med att göra ritningar. Och det där var väl en av de bästa ritningarna.
Men de var otroligt kreativa barnen. Och de skulle ju rita i skala. Och det där är alltså en årskurs 4 som har ritat den där. Och sen den andra bilden det visar. Alltså de tyckte ju att det var lite läskigt med bin och humlor. Men de flesta tyckte att det var väldigt trevligt efter ett tag. Så att det var inga problem att hålla en humla på handen. Och mata den lite med blommorna. Sen har du någon mer bild va? Där har jag en till. Där ja. Och här var ju så själva finalen på det här pollineringsprojektet. Vi odlade även lite mat för att det skulle vara lite extra kul. Inte bara titta på insekter. Utan vi odlade potatis och lite grönsaker. Och det gick inte att stoppa barnen kan jag säga. Vi hade såsat en, jag vet inte, 25 potatisar kanske. Och det hade väl räckt att plocka upp 10 kålar från början, men de bara grävde och grävde och grävde, de skulle ha upp allt, det var som skattjakt liksom. Och sen har jag tyvärr ingen bild, det skulle jag ju haft på. Vi tillagade ju de här potatisarna och vi hade odlat lite rödbetor också. Så stekte vi det här på en murika utomhus och barnen fick tvätta och skölja och skära. Och alltså de tyckte det var helt fantastiskt. Och sen var det var det godaste de någonsin hade ätit. Och det var ju ja, det var en helt fantastisk känsla tycker jag. Och sen ni ser kanske bakom där den här jeansen. Till höger om jeansen så har vi ju haft lite slöjd också. Vi har flätat eller vävt egentligen staket runt. Så vi har fått in, vi fick in väldigt många ämnen i det här projektet. Som då avslutades i somras. Fint. Nu har vi sökt pengar från Lona också. Vi har fått lite för att fortsätta att jobba med det här för, med de här trädgårdarna. Eftersom det krävs lite skötsel även under nästa år. Det blir ogräs och vi ska planteras nytt och sånt. Vad fint Lotta. Stort tack för det. Det var väldigt inspirerande och konkret. Och det visar verkligen på betydelsen av det här med uthållighet och ihärdighet. Och personliga kontakter inte minst. Och också som sagt att vara lite på tå och veta var man kan söka pengar och sådär. Mm. Att det var jätteinspirerande. Nu behöver vi gå vidare. Om det är frågor till Lotta så ställ dem gärna i chatten så får du svara där. Eller om det är någon annan som vill koppla in. Men det var jättebra med att du satt i personalrummet. Det finns flera kommentarer här så det är bara att fortsätta där. Kul att se Lotta. Eller så var det både och. Jag vet inte. Men stort tack till dig och till Linda och Patrik också. Nu ska jag lämna över ordet till Per för lite instruktion för den här lite längre gruppdiskussionen. Så tack ska ni ha. Det här kommer ju också i det som vi skickar ut som PDF sen. Så, tack ska ni ha. Ja, tack så mycket. Det var jätteintressanta för presentationen här nu tycker jag. Och som sagt, det var ju innovativt att sätta sig i personalrummet på skolorna tycker jag. Det vi ska gå vidare med nu det är att vi ska ha... oj, där var det fel. Så, vi ska ha gruppsamtal. Vi kommer att ha gruppsamtal i ungefär en timme. Och ni kommer bli automatiskt och slumpmässigt indelade i grupper. Och det ni ska prata om nu det är samverkan, nätverk och hur man når ut i skolorna. Och vi kommer slumpmässigt dela in er och när du hamnar i gruppen så noterar vilket nummer som din grupp har. Och i gruppen skulle vi vilja att ni berättar för varandra om era tips på samverkan, nätverkande och att nå ut till skolan. Ni behöver också utse någon i gruppen som för lite anteckningar. Och ni får alla hjälpas åt med att se till att alla får ungefär lika mycket tid att prata. Och här är det ju en annan länk då som nu Katrin har delat i chatten. Det är alltså en annan länk än tidigare för att nå till ett sånt här Google-dokument. Och observera som sagt vilket nummer er grupp har så att ni kan gå till rätt sida i det här dokumentet.
Jag kan också säga att längst ner i det här dokumentet så finns det tre stycken sidor med där vi har samlat de ämnen som ni i er anmälan har sagt att ni skulle vilja prata om. Och tanken är att ni skulle kunna få lite inspiration här. Om ni tycker att det är svårt att få igång samtalet i de här grupperna så skulle ni kunna gå till de här sidorna och se om ni kan få lite inspiration där. För där finns väldigt mycket bra ingångar till samtal om samverkan, nätverkande och hur man når ut i skolor. Och vi har tänkt att vi har en paus sen klockan 14:30 till 14:45. Ni i grupperna, ni väljer själv när ni vill ha en paus. Ni kan ha en paus, komma överens om en paus tidigare om ni vill det. Och fortsätta diskussionen till kvart i tre, 14:45. Men så länge ni får en paus och att ni får diskutera så länge ni vill diskutera. Efter pausen kan jag också nämna, då kommer vi ha en uppsamling av diskussionerna. Vi kommer alltså be några av grupperna att berätta lite grann om vad ni har kommit fram till. Och vi kommer också ha en reflektionsövning och lite avslutande ord på det här seminariet. Så att det händer grejer efter pausen sen, kvart i tre också. Så... Och så, som tidigare så kommer det ju en minut innan tiden är ute så kommer det att komma ett meddelande om det. Att nu har ni 60 sekunder på er till ni blir tillbaka skickade till huvudmötet. Precis. Och precis som vi tidigare gruppsamtalet så även denna gången kommer vi efter seminariet sen och se till att sammanfatta anteckningar från alla grupper och skicka ut. Det kanske inte blir ordagrant som ni har skrivit men vi kommer att sammanfatta det på något sätt. Men då efter kvart i tre så kommer vi be några stycken från några grupper att berätta vad ni har kommit fram till. Ja, nej men har ni några frågor? Är det några frågor kring den här övningen så kan ni skriva det i chatten eller säga det rakt ut. Annars så skickar vi ut det i grupper. Det dyker inte upp någonting i chatten just nu i alla fall. Lycka till. Så att, och vi är kvar här i huvudmötet, jag och Anders och Katrin. Så har ni problem så kan ni ringa Katrin eller så kan ni komma tillbaka hit och höra er med till oss. Då skickar jag ut er. Ja. Bra. Ha det så kul. Ha det kul. Ja, vi skulle ha en liten kort återkoppling här från vad som har sagts i den här gruppen. Vi har sett att det har antecknats flitigt och att det finns mycket här för oss att också sammanställa och dela med alla sen. Möjligen har ni också varit inne och tjuvkikat på de andra gruppernas anteckningar. Hur som helst så är det ju väldigt mycket och jag tänkte vi skulle bjuda in några stycken grupper här bara berätta lite om några av sina slutsatser och tankar kring det här och tips på hur man skulle kunna jobba på nya sätt eller kanske tipsa varandra om hur man gör. Och jag tänkte jag skulle börja med det som var grupp två, om det är någon därifrån som vill dela några tankar. Nu vet ju inte jag riktigt vilka som var med där, men jag bjuder in till lite delning där och medan det delas så går det också att fortsätta kommentera i chatten. Jag får inte fram den här någon anledning. Vilka var med i grupp två? Jag har... ja, Kiki heter jag. Och jag var... Ja, hej Kiki, välkommen. Nej, men jag tänker att Marie Hanerstig, hon förde våra anteckningar. Hon möjligtvis skulle kunna tänka... Jag klickade ner precis det fönstret på den länken. Så att... Annars hade jag kunnat dela. Men vi hade ju väldigt, väldigt mycket. Vi kom fram till väldigt mycket. Ja. Skulle behövt dem. Men jag råkar klicka ner. Kan du lägga länken där i chatten igen då? Ta en annan grupp så länge så kan jag leta upp det själv. Ja, okej. Okay. Då ska vi se om vi... Ja. Så kan vi göra. Marie, nu har jag lagt in länken i chatten. Ja. Vi kan ta grupp fyra så länge om ni har nu är inte ni förvarande om det här, men det brukar man inte alltid göra när man har, utan man får hoppa in. Har vi någon från grupp fyra som kanske vill berätta lite? Ja, men jag förde lite anteckningar så att jag kan berätta lite grann vad vi pratar om. Ja, men dels så pratade vi ofta om att det kan vara bra att kunna visa liksom vilka resultat som besöken
har gett liksom hos skolorna. Och där hade projektet Spring i benen i Stockholm lyckats väldigt bra med att just visa hur deras projekt, liksom, vilka konkreta resultat det har gett. Där de har följt upp liksom hur många steg barnen tar och liksom kunnat visa lite grann att det har blivit bättre studiero och så. Så att det tyckte vi var väldigt spännande. Så pratar vi också om att vägen ofta går ju via engagerade lärare. Att det är ofta de som återkommer. Och att det kan vara en fördel att naturskolan är en del av kommunen. Att just interna tips ofta kommer lättare fram än om det kommer från externa håll. Så det var väl lite av det vi berörde i vår grupp. Vill ni kommentera andra gruppen eller fråga kring det? Finns det något forum där det samlas sådana här? Jag tycker det är intressant det du säger, just att kunna visa på resultat. Om det är någon, som, någon i nätverket här som faktiskt har en plats där man... Eller det är något vi borde ta vidare vid, för jag tror att det kan ge tyngd åt argument. Jag vet inte, Elinor, om du vill tillägga något mer där som har jobbat lite mer med det här. Ja, det jag kan säga är väl att våra mätningar som vi har gjort med mätare finns ju tillgängligt på de skolor vi har mätt, och vi kommer fortsätta mäta under året. Men det handlar ju framförallt om steg som eleverna har tagit för en hälsofrämjande skolutveckling. Sen det här med att kunna mäta det mot trygghet, trivsel och studiero, det är något som vi har föreslagit indikatorer på som vår forskningsenhet på utbildningsförvaltningen jobbar fram under det här året. Så att det kan ju bli tillgängligt först när vi har fått tagit del av resultaten själva. När det gäller effekter på inlärning och så vidare av utomhusbaserat lärande, så finns det också samma kunskapssammanställning här i klassrum med himlen som tak, som man kan titta i och hitta liksom goda argument. Men vad bra, tack så mycket. Marie, har du fått upp anteckningar så kan vi få höra lite från grupp två också. Ja, vi var ju väldigt mycket inne på den här spridningen och hur vi kan, och liksom olika kanaler för det. Och att det behövs många olika kanaler, för det finns liksom ingen given väg. Och då hade vi bland annat exempel på där man har postat i digitala lokala forum, i till exempel anslagsgrupper eller dylikt på Facebook och andra sociala medier, om aktivitet som är på gång och vad man kan erbjuda. Vi var också inne på att man försöker hamna på intranätet med länk till ens sidor. Och på kommunens barnutbildningssida bör man ju finnas också. Och sen pratar vi mycket om det, att erbjuda färdiga koncept och teman för lärare som de direkt i, när man jobbar i olika årskurser, kan se att det här är någonting som går i linje med, det är just det här jag jobbar nu. Så att det blir väldigt attraktivt för dem, för att komma. Att de känner att det är någonting de ändå gör, fast det här blir liksom guld till det de ändå arbetar med. Vi pratar också om att det långa svaret är att det behöver komma uppifrån. Det här utomhuspedagogisk utbildning behöver komma upp på dagordningen ovanför rektorerna. Så att rektorerna säger att det här är någonting som vi måste jobba med. Och även satsa på utbildning hos pedagogerna. Framförhållning var viktigt, att tänka läsår och inte kalenderår när man jobbar ihop med skolor. Och även vilka begrepp man använder, så att man pratar om samma saker i kommunikation med lärare. Ja, det var några. Sammantaget har det kommit väldigt mycket bra tankar här i de olika grupperna. Någon som är grupp två här som vill komplettera det Marie berättade om. Nu kanske du kompletterar själv. Nej, jag är nöjd. Ja, det bara så ut som att micken närmade sig munnen där. Men gärna fler tankar om det, någon som vill fylla på eller komplettera. Det med styrdokument, Anders här då, lärmiljöbegreppet så att säga. Förskolan är ju inga problem med, men grundskolan behöver ju tydligt synliggöra det här i sina styrdokument, tycker jag, på ett tydligt sätt. Man talar om plats, man talar om en utvidgad lärmiljö, och det tror jag är viktigt, för då innebär det också att rektorer och ansvariga tittar lite på det här. Vad kan man göra på skolgården eller i dess närhet, så att säga, i parken eller i andra lärmiljöer, va? Det känner jag en central del. Och sen hur man då får det att hända, det är ju också skolverk, departement och så vidare. Men det kan vi alla försöka påverka. Friluftslivet är ju en väldigt viktig del inom idrott och hälsa. Så jag vill nog också säga att
Visserligen jobbar man nu med mellanstadiet, men det är otaliga projekt som har mellan. Men innan man kommer till mellanstadiet så har vi förskola, förskoleklass. Vi har låg, vi har högstadiet, gymnasiet också. Så man ser det här som en helhet. Och jag menar, naturen har ju möjligheter. När man blir lite äldre kan man ta sig längre ut kanske. Det är inte tvååringar som kryper i sin miljö, utan man cykeln till exempel, eller i Linköping. Att cykla, ta sig ut i naturreservat och nationalparker. Vi har 285 här i Östergötland. Jag vet inte vad ni håller upp och ser. Så att hur tillgängliggör man också det som naturen jobbar med? Och vägledning och guidning här uppe, det är jättecentralt. För att, och sen kopplat till läroplanen så att man ser att vi gör faktiskt det här fast vi gör det på ett annat sätt. Det är väl bidrag som man kanske kunde lyfta. Fint. Tack Anders. Jag tänkte skulle ta och hoppa lite i grupperna här och bjuda in någon från grupp 8 att berätta lite vad ni har kommit fram till. Där såg vi mycket anteckningar. Sen har vi någon från 8:e gruppen här. Det kommer lite synpunkter också och länkar här i chatten. Ja. Ja, jag var med i grupp 8. Ja, varsågod Malin. Jag har någon av de andra kvar? Ja, nej, men det kör på. Jag får bläddra till våra anteckningar här. Vi pratade mycket om att nå ut på olika sätt, personlig kontakt. Att sätta upp informationstavlor om olika ämnen och teman runt skolor, var det någon som föreslog. Och att åka ut till skolorna så att behöver inte bussresor vara hindrande, för den kostnaden kan många inte skolor inte klara, utan att ha uppsökande verksamhet och personlig kontakt med lärare och rektorer och sånt, så att de lär känna en, så att de förstår vad det är för någonting vi håller på med. Om man nu har naturskoleverksamhet eller vad man, naturrum eller vad man har för något. Och det skulle vara bra om det fanns mer på politisk nivå och övergripande nivå med utevistelse och kunskap om det, att i läroplaner och kursplaner för skolorna, om det liksom, man kunde liksom lyfta upp det på politisk nivå, för att det skulle bli mer tvingande och mer, därmed också mer incitament för det. Att man kan vara, kanske medverka på studiedagar om det är ett tema som passar, så kanske man kan få be att få vara med på skolornas eller kommunens studiedagar och få informera lärarna som en fortbildning. Sen hade vi någonting om samarbete med kulturskolepedagoger om skapande skola. Och sen skulle man kanske kunna jobba med teknik. Det finns något som heter Comtech tydligen. Men de finns inte på så många ställen i landet, och de jobbar kanske för att främja barns och ungdomars tekniska och naturvetenskapliga intresse. Men det är ju någonting som egentligen naturskolor och naturrum och sådana också skulle kunna jobba med, mer naturvetenskapligt, kanske även tekniskt. Man kan ha studiedagar som friluftsdagar för barn och föräldrar när de är lediga från skolan. Och Naturskyddsföreningen driver lärande för hållbar utveckling, och nu kommer ju friluftslivets år också, luften är fri och sånt. Och sen vikten av att nå ut med det här med luften är fri till kommunerna och skolorna. Fast vi visste inte så mycket om hur det går till, men vi pratade bland annat om friluftssamordnare på länsstyrelserna. Att man verkligen ska nå ut på lokal och regional nivå så att säga i hela landet. Det var väl ungefär, jag vill prata om massa andra saker också, men det var det här som jag antecknade. Ja, men det var ju mycket nog alltså. Man hinner med en del när man har lite mer tid på sig. Så. Jag såg även i chatten att en del har blivit klara tidigare och kommit på andra ämnen. Men det kan också vara bra saker. Är någon kommentar från någon kollega i grupp 8 här? Annars tänkte jag bjuda in, tack så mycket. Ja, här kom det någon röst. Nej, men tack Malin och grupp 8. Då bjuder jag in grupp 9 här. Där var några naturrum, Linköpings naturcentrum och flera som står enligt anteckningarna. Så att ni är välkomna att dela, någon av er. Jag som förde anteckningarna kan kanske snacka lite. Det låter bra.
Jo, men vi var dels inne började prata om så här digital naturvägledning, om vi hade någon erfarenhet av det. Det var inte jättemycket, men det kom ut tips om att använda Zoom. Att det finns ett företag, tror jag, som heter Utmaningen, som håller stubbsittning med naturupplevelser via Zoom. Också att Örebros kommun har videos med skogsbadshandledning, där man med sin, att uppleva naturen med alla sina. Att man kanske kan sätta upp, jag tror det var Linköping, men jag är inte helt säker, som funderade på att sätta upp QR-koder med olika rörelseaktiviteter runt om i någon park. Att man ska, kan ha appar med infoövningar, sådär liksom. Hur kan vi göra det här digitalt? Och att man kan filma någon guidning eller sådär också. Och sen så var det tips om att mänskliga rättigheter och hållbar utveckling var väldigt efterfrågat från skolor att jobba med på olika vis. Och att hovning också är en populär aktivitet. Och vi pratade också mycket om nyttan och det positiva med att använda redan befintligt material. För det finns så otroligt många olika övningar som är framtagna av Naturskoleföreningen och alla möjliga platser överallt. Och också ett tips om att det har funnits Linné-lektioner som var kopplade till Linnéåret 2007. Och med kopplingar till då den gamla läroplanen. Vi pratade också om utvärdering av aktiviteter på plats och digitalt. Att använda Google Forms eller Google Formulär eller Microsoft Forms. För att samla in information om vilka aktiviteter som var uppskattade och hur och varför. Och sådär, för att få liksom lite en känsla för vad som efterfrågas av skolorna. Vi pratade också om att man skulle kunna skicka ut formulär möjligen och kanske få svar från skolor i förväg om vad de skulle efterfråga. Men det var väl mycket det vi pratade om, tänker jag. Någon annan får gärna komplettera. Tack så mycket, My, för det. Vill ni komplettera från gruppen? Annars tänkte jag bara haka på det du sa om utmaningen och stubbsittning. Det finns ett evenemang på Facebook i alla fall som heter just som heter att ta vitt bälte i stubbsittning. Det äger rum imorgon 2:00 på eftermiddagen. Ja, så det kanske är några här som är anmälda till det. Jag ska vara med i alla fall. Så det är ju digitalt, så kan man delta en halvtimme där på lämplig stubbe. Så går vi in och tittar. Det är ju Bosse Rosén på utmaningen som bjuder in. Nej, men det är ju jättekul. Det är ju apropå det här med befintligt material, det andra gör, det går ju också för skolor kanske att haka på den här typen av aktivitet. Vad bra, tack ska ni ha, ni som har delat det. Vi tar, jag tror inte jag gör några mer nedslag i grupperna nu, utan jag ska visa en liten bild och försöka sammanfatta. Det får gärna komma in om det är någon ytterligare som vill kommentera eller komplettera något, så är ordet fritt ett par minuter här. Så ska jag dela en bild här. Men om annars får ni tipsa. Ja, där har Katrin skrivit in utmaningens hemsida. Jag vet inte om evenemanget där finns där, men det finns i alla fall på Facebook, så mycket vet jag. Vi ser. Där har vi den. Då befinner vi oss. Så, där ja. Ja, jag gick igenom de här lite snabbt, de här anteckningarna då, inklusive er som har pratat nu. Och det här är väl några liksom nedslag från era anteckningar, vad som kan vara viktigt och intressant att tänka på när det gäller de här frågorna. Jag pratade om det här, lokalt samarbete, etablerade nätverk, samverkan med föreningar och andra aktörer. Personlig kontakt är viktigt, vi hörde Lotta berätta tidigare om att man kan besöka lärare. Men allt handlar ju också om tid och engagemang naturligtvis, eller samverkan. Att ta fram, det återkommer ju ofta då, färdiga koncept och teman och paket och olika slag. Att använda befintligt material och dela tips på det med varandra. Kopplat till lär- och kursplaner förstås, det har genomsyrat hela dagen, och även hållbar utveckling. Att man också jobbar med, tar del dels av utvärdering som finns av effekter av utomhuslärande, men också gör egna som vi hörde här från Stockholm. Att försöka vara där målgruppen är i mån av möjligheter.
Och studiedagar är inte bara att vara där, utan kanske ordna själv också. Jag hade något exempel på som hade kvällsmingel med lärare eller något sånt som är lite mer informellt på naturum. Uppsökande verksamhet för dem som har möjlighet. Naturskola är viktig aktör och redan engagerade lärare är viktiga ambassadörer. Och så har det kommit nu just nu den här kopplingen till friluftslivets år och friluftssamordnarna som kan vara viktiga aktörer här. Flera grupper har också pratat om kulturpedagogik och kulturarvspedagogik som är att samverka över gränserna där. Och slutligen, då är det slutligen, det finns mycket mer, men det återkommer ofta det här med resor, bidrag och transporter. Och att antingen om man inte kan göra uppsökande verksamhet, så i vissa regioner har man anslagit medel då för resor ut till naturskolor till exempel, eller naturrum, eller att söka särskilda medel för det. Kanske kopplar det också till friluftsliv. Så det är några liksom nedslag bara utifrån av det som ni har pratat om. Och det är en fantastisk, det är en guldgruva liksom bara att se på anteckningarna från det här samtalet. Så vi hoppas att det som vi har möjlighet att sammanställa och dela sen kan ha lite betydelse för er även i fortsatta jobb. Så med det sagt här, så kanske vi ska gå över till nästa punkt. Ja, precis. Så där blev det en liten försök till sammanfattning. Jättebra, Anders. Tack så mycket. Här. Tack. Ska se om jag lyckas byta. Då är det dags att börja knyta ihop dagen. Och vi skulle vilja göra det som vi tidigare gjort, att nu gå in på Menti. Och fyller i där vad du tar med dig från dagen. Fundera gärna först på en minut. Kan du skriva ner på ett papper vad du tar med dig från dagen och sen dela med dig av någon mening från dina tankar på Menti. Gör gärna det. Så det man gör då är att man går till menti.com och så använder man koden 4100517 och där svarar på frågan vad tar du med dig från dagen. Och det jag ser att det har redan börjat rulla in lite tankar här. Jag ska dela den. Så. Sådär. Nu kan ni se vad andra har skrivit, vad de tar med sig från dagen. Vad som står där, så kan jag berätta några av sakerna. Mycket inspiration, goda praktiska tips, koppling till läroplaner, utropstecken. Göra skolarbetet mer strukturerat. Kontaktvägar till skolor. Hur man får kontakt med skolor. Textvärlden. Doftdrink gestaltar solsystemet på en kilometer. Trevligt att träffa branschkollegor med samma utmaningar. Då blir man peppad och känner sig mindre ensam. En som ska kolla upp Linda Färms verksamhet. För det var många bra tips. Doftdrinken är den som återkommer till mig också. Haningens upplägg var spännande. Bra diskussioner. Många bra tankar och förslag. Ja, men det är kul att höra. Kul att höra att det verkar funka som ett erfarenhetsutbyte er emellan. Att det finns mycket att lära sig av varandras verksamhet. Att skolverksamheten och utomhusverksamheten många gånger kolliderar och korrelerar mindre bra med varandra. Det är lite synd om det är så. Hoppas vi kan komma förbi det på något sätt. Nu ser jag att det börjar återkomma. Det är 41 som har skrivit. Ni är några fler. Det kan få komma in några fler tankar. En som funderar febrilt på hur vi ska hjälpas åt kring läroplanen. Det är en väg att nå och motivera lärare att komma ut. Ja, och glöm inte bort kursplanerna heller. Jag tycker det var intressant som
Natur och Värmland har jobbat med att beskriva sina aktiviteter utifrån kursplan också. Mm. Positiv upplevelse av ett upplägg med seminariet på Zoom. Ja, men det blev ju en liten nödlösning. Vi hade ju tänkt att ha det, att vi skulle ses faktiskt. Jag hade faktiskt planer på att ha det vid Haninge. Vi hade bra planer på att ha det i Tyresta och ha det i Haninge. Men nu blir det på Zoom istället på grund av corona. Och som Anna sa, så hoppas jag att vi kan följa upp med en fysisk träff senare när restriktioner tillåter det, där vi får lära oss av varandra lite mer konkret med olika övningar. Jag slutar dela den här nu. Nästa slide på din PowerPoint, tack. Det handlar om att vi skickar ut en enkät till er via e-post. Ett ögonblick, ska vi dela den. Tack. Ni kommer föra den klockan 15.30 till er e-post, en enkät. Inte så lång alls. Men vi är jättetacksamma om ni fyller i där lite kort om vad ni har tyckt om det här seminariet. Så vi kan göra det ännu bättre nästa gång. Så den kommer komma till er e-post. Och som vi tidigare har sagt så kommer vi ju dela med oss på något sätt till er, om inte allt för länge, av PowerPoints och av någon sorts sammanfattning av era diskussionsanteckningar på Google-dokumenten och även lite tips som har kommit fram i chatten. Och sen har vi också en inspelning då som vi ska hantera på något sätt. Och dela med dem som efterfrågar det i alla fall. Anders, vill du säga något annat? Ja, jag tänkte, jag vet inte om vi ska ta det till slutbilden. Den är lite trevligare, så kan vi säga lite avslutande saker. Jag kan hoppa vidare till den sådär. Förstås tack till alla för att ni har varit med. Några avslutande ord. Innan jag säger det så tänkte jag bara skulle rekommendera två saker till. Jag vet inte om det syns i den här bilden, det gör det kanske inte, men nej. Det var svårt. Men det finns en bok som heter Naturvägledning i Norden. En bok om upplevelse, lärande, reflektion och delaktighet i mötet mellan natur och människa. Och den är ett år gammal ungefär, och den innehåller ju väldigt mycket generella saker om naturvägledning och dess betydelse, men också nedslag i praktiska verksamheter av olika slag. Så den kan jag rekommendera. Och sen hade jag också tänkt, Katrin, skulle du vilja, både du och Adil har varit inblandade i att ta fram ett utbildningspaket. Vill du säga någonting om det, bara väldigt kort? Det kan jag göra. Vi pratade ju förut om att nå målgruppen nya svenskar. Jag kan dela också. Du kanske har något du kan dela. För ja. Jag sa att vi skulle säga något om det här om det fanns lite tid. Lite tid har vi. Mm. Då när vi slutar. Requestar jag remote control helt enkelt. Ja, precis. Då ska vi se här. Jag blev lite... du tog mig lite på... vad heter det? Ja, Holly. Ja, precis. Jag lade ut en länk där till Naturvägledning i Norden. Ja, tack. Och det är mycket, mycket läsvärd för alla som jobbar i den här branschen, så att säga. Nu får du kanske sluta dela också. När det är jag som gör det, som det är jag som... Ja, du kan nog ta över. Jag kan bara bekräfta också innan det där kommer fram att det har ju varit väldigt intressant. Nej, du får nog sluta dela, tror jag. Får jag sluta dela? Okej. Okay. Jag försöker sluta dela så. Och så kan jag göra det sådär. Det har varit väldigt intressant att höra alla era tips och frågor här. Nu kommer det där fram. Så. Nu ser ni jättekonstiga saker. Får vi höra lite om det här? Och sen ser ni paketet här nu? Ser ni bilden? Ser ni bilden? Ja, ni nickar. Ja.
Ja, härligt. Jo, Centrum för naturvägledning har samarbetat med Naturskyddsföreningen i Örebro län och också och tagit fram det här materialet, utbildningspaket för flerspråkiga naturvägledare med fokus på nya svenskar. Så, måste jag andas lite grann. Och ni ser Adil Sadiq, han är på bilden, han har ju också varit med här idag. Han är ju utbildad naturvägledare i Örebro län och det är jättefina projekt som har genomförts i Örebro där man utbildat naturvägledare som kan många olika språk och som har andra bakgrunder än en infödd svensk. Och det är alltså visionen är och målet med att utbilda naturvägledare som kan andra språk och som har annan bakgrund är att man kan ni når lättare målgruppen nya svenskar helt enkelt. Adil, kanske du kanske kan om du är kvar så kan du kanske säga någonting om du vill. Vi har gjort det på uppdrag av Naturvårdsverket då. Och alltså det är många som har deltagit i de här projekten, men det är just Naturskyddsföreningen i Örebro län som med Kajsa Grebeck och Halla Burak och Adil och Antonios som har liksom varit projektledare för. Och det finns, jag kan lägga in den länken också. Och i min tanke med att det är friluftslivets år och det är en viktig målgrupp att nå så finns det här materialet och ni får hemskt gärna kontakta mig mer kring det här. Lägga in den här. Mm. Och på materialet finns tips och grejer hur kan man nå de här målgrupperna och vilka, vad använder man för teknik för guidning och mycket mer kan ni läsa på det här utbildningspaketet. Mm. Jättebra, ni har verkligen varit pionjärer i Örebro här för detta. Kajsa som också är kollega med Lotta som vi hörde tidigare. Mm. Vad bra. Tack ska ni ha både Katrin och Adil. Då kan vi ligga kvar och bara möta så att vi inte har någon skärm uppe. Nej, men jag skulle bara avrunda med att säga att på våra vägnar då, att det var fantastiskt att lyssna på era tips och tankar här. Och vi har väldigt mycket här att sammanställa och skicka ut. Jag hoppas att det kan vara till hjälp förstås. Det var ju bra aktivitet i chatten, det är jätteroligt och flera har ju också efterlyst fler mötesplatser och aktiviteter. Det är roligt också med den här mixen av deltagare från olika verksamheter, det är väldigt kul tycker vi. Så hoppas vi som sagt att vi kan följa upp med någon utedag under nästa år som Anna sa. Att höra, det har också varit väldigt bra inspiration ska jag säga från alla er som har haft lite föredrag och visat bilder, så det får vi tacka för också, ni som är kvar. Det var jättekul att se er. Det är klart, det är också fördelen med Zoom-möt eller något fler kanske kan komma, va? Men vi ser ju alla fram emot också att vara ute i naturen och dela tips förstås. Vill ni lägga till någonting? Jag kan säga en sista sak. Är det någon som, säg från i chatten om det är någon av er som tänker skriva lite mer i de här Google-dokumenten, för annars så stänger jag dem. Och har seminariet tillsammans. Vi är ju kvar i mötet en liten stund här, om det är någon som vill hänga kvar och ställa någon fråga eller chatta vidare här, så stänger vi inte alldeles på en gång, utan vi ska ju avrunda lite här också, så att vill ni hänga kvar och ställa någon fråga så där går det också bra en liten stund. Och sen tycker jag att jag kan rekommendera ett besök på Stora Fjäderägg som ni har i bakgrunden på min bild. När det, tiderna tillåter. Okej. Okay. Men tack allihopa. Det var jätteroligt. Jag kommer att få liksom lite, känna viss tomhet efter mötet här. Men ha det så bra. Lycka till med allting. Och keep up the good work. Glöm inte träden, tallen. Och utvärderingen. Björken. Ja, tall, gran och björk. Sköt om er. Ha det jättebra. Hej då. Tusen tack. Hej då. Tack så mycket. Till och med två dagar på webbinariet för vissa. Hej då. Hej, hej. Tack. Anders, hade du skickat ut utvärderingen nu? Det ska komma halv fyra. Den är schemalagd till halv fyra. Ah, okej. Okay. Det är därför det inte har kommit ut. Det är faktiskt slutat lite tidigare. Det var ju... Anders, lite ovant. Jag vill säga ett ord till dig. Stort tack för en jättebra genomförd
organiserad möte. Det här var bland det bästa jag varit med om. Ja, kul. Jätteroligt. Och du har varit med på många möten, kan jag säga. Ja. Men vi ses du och jag den 15 december utenåret i alla fall. Då ska vi ha vårt möte där med... Ja, det gör vi. Ja. Det gör vi, absolut. Amen. Men det här var jättebra. Vad kul. Ja, det får vi följa. Jag vet inte om Therese var med. Vi hade ju henne på listan i alla fall. Från utenåret alltså. Jo, det var inte Therese. Hörs, ha det bra, skuttet. Ja, det gör vi. Ha det gott. Hej, hej. Hej.